Hej allihopa! Hej! Idag ska vi få höra om hur det står till i det verkliga livet. Och kanske inte det som ni läser om varje dag. Jag vet ju, ni är ju välkända med de här två herrarna och det frias uppdrag. Så att det är ju inga konstigheter så. Jag såg en liknelse här om dagen på någon sånt här inlägg. Och det var om sån här amerikansk fribrottning, ni vet. Det är wrestling där. De fejkar alltså. Så i början trodde ju folk på det där riktigt. Sen så när de vet att det är fake så tycker de att det är lika spännande i alla fall. Och då tänker man, det är lite som nyheterna nu för tiden. Man vet... Ja, man vet att det är inte riktigt sant. Men det står ju i tidningen och de säger det på tv. Så det måste ju vara sant i alla fall på något sätt. Ja, men det där är ju två herrar som kan utveckla betydligt, betydligt bättre än vad jag kan. Och jag har ju fått äran då att få, eftersom vi är nu på 6:e föreläsningen och grand final kan man säga här på Kungliga Cirkus i Stockholm. Det är roligt, inte för att jag ser så många annat än på första raden, men jag kikade ut att det såg ut som det var ganska mycket folk och det glädjer ju herrarna här som vi... Tycker ni det är dags att vi tar in dem? Ja! Då presenterar vi här Carl Norberg och Conny Greve! Take it away! Yeah, hörs vi nu, Conny? Ja, det ska vi fråga publiken egentligen. Hörs vi? Ja. Ja. Det gjorde vi. För jävligt det här. Ja, vi ska nog höras tillräckligt. Vi kör samma gamla dryga sarkastiska stil som alltid. Vi vet att det fungerar nämligen. Och nu är vi på hemmaplan här, så det blir lite lättare. Det blir ingen jävla Göteborgshumor. Jag är på bortaplan så jag kommer vara ganska tyst ikväll. Det blir Carl som tar det mesta. Härligt äntligen. Här om dagen eller någon vecka sen kanske. Vadå? Jag vet inte, jag tror man skåning som brålar. Då tog han en mikro och så han hade en avstängningsknapp så kunde han stänga av mig när han ville. Det var ganska så dåligt så vi bytte sen i halvtid. Ja. Jaha Conny, vad ska vi prata om tycker du? Samma som vi har pratat om 5 gånger tidigare. Ja. Uppkomsten av det kalla kriget. Det kalla kriget, den största av alla kulisser som någonsin har funnits i människans historia. Den bygger på människans rädsla för atomvapnet. Utan atomvapnet, inget kallt krig. Och då gäller det att göra en rejäl kulissjävel som man kan utveckla på olika sätt. Och det ska vi visa hur man gjorde idag. Med ljudeffekter. Ja. Så. Tror jag. Ducka, ducka, ducka. Ja. Öst och väst. Fortfarande. Ännu denna dag. Öst och väst. Aldrig något annat. Men vi går väl direkt på kärnan, eller? Tycker jag. Ja, jag tror det. Lika bra kanske. Det kalla kriget började 1945 i samband med Washingtonförhandlingarna och när familjen Wallenberg hade fått sina tillgångar frysta av de allierade och den amerikanska regeringen. Det är ju inte så bra kanske. Tillsammans med Bush-familjen och andra som hade brutit mot Trading with the Enemy Act, som var en amerikansk lagstiftning, som fortfarande finns. Markuell, tänk på det nu och minns det. För det kommer komma tillbaka i vår omgivning alldeles snart. Kanske inte idag, men inom en snar framtid. Jaha, Jakob och Markus.
Ja, de satt i några bolag. Ja, det gjorde de. Den ena satt i 33 stycken och den andra satt i 23 stycken. Men som vi kommer visa här, de kände knappt alla. Nej, faktiskt. Det gjorde de knappt. Alltså. Jaha, Bosch, bulvananklagelse var temat. Ja, vänta nu. Vad har de för nu devis? Jo, S är någon med det i verka utan att synas. Det verkar ligga lite i linje med den typen av verksamhet. Amerikanska regeringen hävdar en massa konstiga saker som inte alls var fördelaktiga för investorsfären. Och de svenska politikerna, de ljög sig blå för att komma undan med det här. För de satt ihop med de här ända bak till Krygersoppan. Ja, för det också naturligtvis. Men då satt de ihop stenhårt. Då var det lite LKAB och lite Boliden och allt annat mums som de hade tillsammans. SCBs uppköp av 8 Bosch-företag och majoritet av aktier i American Bosch Company. Krygerobligationerna, som sagt, Krygerkraschen var ju någonting som krävdes för att världsekonomin skulle kunna återhämta sig efter den här lilla fallissemanget då 1929, som naturligtvis samma gamla vanliga gäng arrangerade genom att ta bort likviditet från marknaden. Och det här känner ju ni igen då, att det är alltid frågan om den här jävla likviditeten. Och det blev det inte bättre av med tiden nu alltså. Det blev bara sämre och sämre. Så det som krävdes var alltså att guldet, eller pundet, skulle lossas från guldet. Det tyska banksystemet skulle reformeras och Krygerimperiet måste kollapsa. Wallenbergs tillgångar i USA blockerades här, alltså 45 i de här Washington-förhandlingarna. Beslaget av ABC, man tog alltså familjen Bush tillgångar också i det här. Och ni kommer aldrig att tro, de här bortförklaringarna ni ser idag hela tiden, det är liksom ingenting i förhållande till vad det här, vad de gick i land med här. Det är som ett jävla skämt alltså. Ni kommer aldrig att tro det. Alltså. Den ena klarar sig undan genom att skylla alltihop som har hänt på den andra. Och den andra här som blir beskylld, han har fått tyska örnens stora kors av Adolf Hitler. Och brorsan påstår att han känner inte till det. Som sagt, de kände inte varandra. De kände inte varandra, inte alls alltså. Ja. Ägandet i IG Farben är numera ganska så klarlagt, och den här statsoffentliga utredningen 1999:20, den kommer ni ihåg nu, 194-197 där. Vem som ägde lejonparten av aktierna i IG Farben. Tillräckligt mycket för att köpa Varburgbanken uppenbarligen. Men det hade ju blivit lite osnyggt om man hade kört den vägen, så det fick liksom anstå, om vi säger som så. För övrigt så satt ju Warburgs tillsammans med Wallenbergs och Arvid Lindman i ett litet tjusigt gäng 1950-1907 i svenska riksdagen. Så Warburgs fanns i Sverige till exempel. Ja, den som skapade det svenska Nobelbiblioteket, han hette också Warburg. Bara en sån sak, utan att känna varandra. Alltså. Jaha. Kryptograf, Boris Hagelin naturligtvis. Gamle fine Boris. Handelsresan, han är intresserad av tekniska grejer här, det ser man. Han sitter och ser tekniskt intresserad ut här. Ja. Och naturligtvis, det här är en saga som alla andra. Och nu kommer vi ihåg det här alltså, som vi pratade om på förra bilden här. Alltså. Bulvanverksamhet. Frågan är nu om Boris uppfinningsrikedom var verkligen så utvecklad som historien är gällande. Det är ytterligt tveksamt, ska vi se här snart. Jaha. Namnet kanske spelar mindre roll. Svensk företagare uppfinnar av krypteringsmaskin. Ja, kanske ändå inte så mycket, man. Ja, född i då kejsardömet Ryssland, nuvarande Azerbaijan. Och nu ska ni inte börja tänka på telefonmuter direkt. Jo, men det kan ni göra förresten. Ja. Och ja, vad ska man säga mer? Hans farsan var väl någonstans i faggorna också, va? Ja, anledningen till att han föddes där, det var ju helt enkelt för att hans far jobbade hos två bröder borta i Baku, där i Azerbaijan. Där de för övrigt håller på att bråka än idag. Och hans farsa jobbade alltså hos två bröder som hette Nobel. Tänka så här. Så, ja. Men, och Boris, han jobbade på, ja, inom en koncern helt enkelt, som pysslade med finansiering och sånt där. Han var ju mer intresserad av det tekniska så här. Och
Ja, vad ska man säga egentligen? Ja, 22 så förvärvade han det här kryptografen visserligen och fick finansiering på det direkt då. Det var tur för honom skulle man kunna säga. Och ja, fick en beställning nästan direkt. Frankrike ringde upp honom så här. Han hade ju tillverkning där på Surbrunnsgatan. Han kanske hade kapacitet på 4 maskiner om året. Så ringde Frankrike upp nu. Tjena Boris. Ja, så, kan vi köpa 5000 maskiner? Ja, ja visst, sa han så där. För han hade liksom fått ett telefonsamtal en stund innan då att ja, Boris, om det ringer någon och vill ha 5000 kryptografmaskiner så vi ställer upp. Ja, och det var naturligtvis telefonbolaget LM Ericsson, såklart. De lovade helt och dyrt att inte tillverka en enda extra kryptografmaskin. Och så lovar de att inte sätta in en bakdörr på en enda maskin också, lovar de. Och så blev det. Inte. Tillverkades av Ericsson i Colombia, Colombia i Frankrike, inte i Sydamerika. Och som sagt, tack för arbetet, Boris. Här får du franska hederslegionen. Det var någon annan som fick franska hederslegionen här förleden också. Någon som fick den makaronen. Det såg ut som en tack- och avskedsföreställning. Det såg ut som de här länderna hade haft att göra med varandra förut. I alla fall det här enskilda nyttomaximeringsintresset som utgjordes av Investor. Ja, han fick en sån han också. Till slut. Han är säkert glad. Han såg inte så glad ut. I och för sig. Familjen Palme kommer in i det här också. Ve och fasa. Hade de in, var de med i det här också? Alltså? Ja, kanske det. Journalist och kommunistisk teoretiker för det brittiska kommunistpartiet, minns han. Son till Anna Palme och doktor Upendra Dutt. Anna Palme är syster till Sven och Henrik Palme. Och där blir det konstpaus. Sven Palme är vem? Vad är han känd för? Jo, han är mest känd för att ha startat ett försäkringsbolag. Thule Försäkrings AB. Det är bra att komma ihåg. Thule Försäkrings AB. De var med och skapade reassuransmarknaden. Alltså återförsäkringsmarknaden, det som gör att ett försäkringsbolag inte behöver betala allt själv, utan man fördelar ut det i försäkringskollektivet. Men då må man ju ha ett jävla stort register på alla de här tillgångarna. Vad är det värt någonting och vad finns det? Man skulle kunna säga, om man är lite illasinnad, då ska man säga så här att ja, fan, ett sånt där jävla register om man vill plundra någon sådär. Om man skulle till exempel plundra alla i ett helt land då sådär. Och använda politiska förespeglingar för att sno de här grejerna. Då är det jävligt bra att ha ett sånt register. Eller? Och om de här människorna sen försvinner så blir det ingen återvinning på grejerna. Det är jävligt bra att ha ett läger också. Ja, just det, det hade de ett också, ja. De hade ju ett läger också, ja. Där hamnade de där, ja. Mm. Men å andra sidan så kunde de ju lösa ut sig därifrån. Då fick de så att säga betala 2 gånger för det här också kalaset. Det var väl schysst gjort. Ja, vi kommer fram till det sen också. Jaha, representerade tredje internationalen i Sverige på 20-talet. Kom ihåg nu att det här är alltså i botten då. Thule Försäkrings AB, alltså samma gamla vanliga jävla Thule-sällskap. Det är Thulehuset som var spioncentral Stockholm under andra världskriget och så vidare och så vidare. Ja, alltså Sven Palme då som drog igång det där, han var ju inte ensam, det fanns en delägare till. Ja, det fanns en delägare i firman också förresten, det glömde jag bort att säga. Ja, han hette, eller de hette, Wallenberg. De kände varandra alltså. Eller också kände de inte varandra, men hade bolaget ihop ändå liksom. Ja, det var antingen det ena eller det andra. Så är det. Ja, jag vet inte. Ja, nej. Jag har ingen aning. Nej, nej. Han översåg skapandet av kommuniströrelsen i Indien. Indien fanns inte mycket kommunister där, och det var inte Gandhi-familjen i faggorna kring det här också på något vis. Det var det va? Och vapenindustri, mutor, Boforsaffärer, Robot 70, Telubaffären och så vidare. Jag tror det var så. Man kan slå upp det. Då ser man att det var så. Jaha. Skapade den första kommunistcellen i Storbritannien 31 på uppdrag. Komintern var alltså den internationella
delen av kommuniströrelsen, men det var ju en ren galjonsfigur. Det var inte så att de här grabbarna släppte på trycket, var personerna, men det gällde att gömma det bakom någonting större. Och det är alltså den ena halvan av det här kalla kriget. Det handlar om att etablera kommunismen för att få till det här. Så där kulissen, det stora spelet alltså. Måste ha en fiende. Ja, men sådär alltså. Han låg bakom Cambridge 5, det är Philby och de här spionerna. Man måste ha sådana också. Det måste finnas nyttiga idioter inom ramen för kulissen för att det här överhuvudtaget ska ge sken av trovärdigt. Och det finns naturligtvis massor med sådana som tror på det här. Precis som det finns svenska nationalekonomer som på allvar tror att Riksbanken kan påverka bankernas långivning. Att inte bankerna tar ut så mycket de kan. Det är inte så att de har sänkt räntan ner till noll nu för att vara snälla. Så kunde de ta 18% fortfarande så hade de gjort det. Jaha, gifte sig 22 med Salme Mörkdutt. Lojal naturligtvis mot kulissen alltså och de kommunistiska idealen hela livet. Ja, vi kan väl säga, det var ju så för syns skull i alla fall. Det kan inte ha varit så i verkligheten. Salme Dutfullt Murrik, född i Estland, deltar aktivt i första ryska revolutionsförsöket 1905. Det som ledde fram till rysk-japanska kriget på något vis tyckte handla om att komma åt de ryska naturresurserna. Ett tema som har varit återkommande så där i 125 år sedan dess. Va? Och dessutom var ganska så tidigt etablerat skulle man kunna säga. Det var väl ungefär med, ja, vad kan vi säga, Karl XII då? Det börjar väl där någonstans. Naturresurserna har ju liksom, de ligger ju där de ligger helt enkelt. Ja, men lite så. Ja. Ja. Jaha. Jag deltog aktivt i det då. Och det var väl inte så populärt tror jag. För hon blev utsparkad från universitetet också. Och sen så blev hon visst ut... Ja, hon flyttade till Moskva och Sibirien. Hamnade sen i finska riksdagen. Det är vanligt det här alltså, att de här människorna hamnar direkt i andra länders regeringar och såna här grejer. Det är på något vis att det finns ett redan etablerat inflytande kring de här som ser till att det bara blir så av en eller annan anledning då. Som möjligtvis kan nyttjas av de här enskilda vinstmaximeringsintressena som ligger bakom det här hela tiden. Jaha, hon gifte sig med Rajani Palme Dutt 22, bosattes i Storbritannien, kom inte en agent åt för ja, Palme Dutts länk till Moskva. Så hon hade vissa, om vi ska säga så här, fördjupningar in där uppenbarligen. Så kan man ju säga, i Moskva alltså. Skrev den feministiska diktsamlingen Lucifer and Other Poems. Jaha, titta på feminismen här alltså. Titta, de fanns med där också redan då. Var inte det konstigt? Det trodde vi var Gudrun Schyman som uppfann det. Det var inte det alltså. Du sa ju det till henne en gång när vi var på Almedalen. Då skrek hon nazist till dig. Ja. Så, jag nämnde något om det här med pengar också och då väste hon liksom att den frågan tänker jag aldrig ta i. Hon tänkte hon eldar upp stålarna i en grill där istället. Ja. Det tänkte hon. Ja, ja, men så kan det gå till. Man vet inte. Märkligt. Alltså. Hon är syster med Hella. Ordet som jag har läst fel alla gånger. Men Vuolijoki. Ja, då. Men det var det bästa. Det var mitt bästa hittills. Ja, precis. Jaha, familjen Palmes, vad har vi hon, Vuolijoki här nu då? Och född i Estland, där kommer familjen Palme ifrån också. Mm. Ja, finsk författarin, affärskvinna, godsägare och färgstark centralgestalt i landets politiska och kulturella liv. Det här är naturligtvis någonting man har tänkt på. Man gör då sociala nåder av det här då. Då. Inte nåder då, utan med O, utan med O. Nådpunkter. Ja. Organiserade under kriget hemliga förhandlingar mellan den finska statsledningen och Stalins utsända Alexandra Kollontaj i Stockholm. Lägg namnet på minnet. För fan alltså. Henne gillar ju du. Ja, fantastiskt fin kvinna. Hon har gjort mycket bra för mänskligheten. Alltså. Jävla, oj, oj, oj. Ett moraliskt föredöme. Bidrog aktivt till fredsförhandlingarna 1940 tack vare personlig vänskap med Alexandra Kollontaj. Där kommer hon igen. Greps av skyddspolisen 43 för medhjälp till spioneri. Hade skyddat en sovjetisk agent alltså. Aha. Ja, ja. Mormor till Finlands tidigare utrikesminister Erkki Tuomioja. Och som sagt, det gick i familjen redan då alltså. Det var inte större. Och som sagt, Palmes hade bolag ihop med Wallenberg.
det låg så att säga. Syster till Salmedut. Det är en liten krets. Så har vi då den här fantastiska Donnan Kollontaj här. Och rysk revolutionär politiker, diplomat och marxistisk teoretiker. Dotter till en kejslig rysk armégeneral. Förvisad från Ryssland 8. Det var när det inte gick så bra med den här ryska revolutionen som skulle komma ifrån det här rysk-japanska kriget. Då tyckte tsaren att den här människan tillför inte så mycket för den ryska befolkningen eller landet. Så då åkte hon ut. Turnerade Västeuropa och USA, förespråkade mot deltagande i första världskriget. Sådär alltså, lite grann. Men det blev ju som hon ville ändå till slut. När Lenin hade skrivit på Sykes-Picot-avtalet 1921. Nu kommer ni ihåg det också, glöm inte bort det. Ja, tjänstgjorde efter revolutionen som folkkommissarie för välfärd i Vladimir Lenins regering 17-18. Lenin satt ju inte så länge på post så att säga, som många människor tror. Hon var där ganska kort tid. Och han blev ju sjuk där sen 22. Han gjorde några saker i alla fall. Han skrev som sagt på den här som tsaren inte ville veta av, var krig in på gränsen. Sykes-Picot-avtalet från 1516 där alltså. Doktrinen. Den här Picot som arrangerade armeniska folkmordet. Man visste att skapa kulisser. Turkarna och armenierna bråkar fortfarande om det där. Och vi hade en armenier på föreläsningen i förrgår. Tror jag det var. Ja, det var i Västerås. Ja. Västerås, ja. Ja. Och han hävdade då liksom att det kunde bli slagsmål på släktmiddagarna, alltså fortfarande kring det där. Fast man kan visa dem att det är Picot som har ställt till det där för att ni ska slå varandra. Ja, nej, så kan det inte vara. Nej, så kan det inte vara. Ja, ja, ja. Ja, ja. Nyckelfiguren i den marxistiska feminismen alltså. I början på förra århundradet. Var inte det lite konstigt? Det tror jag nog. Från 22 framåt hade hon olika diplomatiskt uppdrag i Norge, Mexiko och Sverige. Rysk ambassadör i Sverige 43 till 45. Och hon vistades mycket på ett ställe som inte ligger så långt härifrån. Ändå. Ett ställe som Kronofogdemyndigheten i Stockholm fortfarande inte riktigt klart för sig vem som äger. Sen dess. Vem förfogade över kåken egentligen under den här tiden? Den hemske kommunistiske diktatorn Josef Stalin. Det var ju lite konstigt. Och kronofogden vet inte vem som äger kåken. Ja, vem finansierade det här egentligen? Och varför har de ingen lagfart? Var kan den vara någonstans? Eller? Kanske dyker upp en vacker dag, man vet aldrig. Ja, här har vi Foxvärlden. Oliver Tucker Carlson, men Tucker Carlson då. En tidigare upplaga. Han föddes den 31 juli 99 på Gotland förstås. Ja, flyttade till Michigan i USA, gick med i ungdomssocialistiska förbundet. Gick med när kommunistpartiet bildades 1919 i USA. Blev medlem av Intercollegiate Socialist Party. Inofficiell studentförening för amerikanska socialistpartiet. Grundade Young Communist League of America. Han har liksom legat in där. Faktiskt. Gick med i Communist League of America 28. Specialiserade sig på kommunistisk infiltration av Hollywood. Han var motpol till det här McCarthyismen som kom sen. Och för säkerhets skull då. Blev sedan antikommunistiskt vittne i häxjakten på kommunistinfiltratörer. Såklart. Som svenska ekobrottsmyndigheten. Eller Finansinspektionen. Hur kommer det sig att det är amerikanska IRS och SEC som talar om för svenska myndigheter. Era banker tvättar pengar. Lite grann bara. Så där en 2000 miljarder eller så där dollar. Det är ju konstigt. Och nu fick de helt plötsligt, vadå? 1000 miljarder spänn var det i alla fall nu. Häromdagen i Estland. Ja, det senaste där, ja. Varför, hur kommer det sig att det är amerikanska myndigheter som talar om det här? Och inte svenska myndigheter som håller reda på sina egna? Det är ju inte så små pengar.
Alltså för att tvätta 1000 miljarder spänn, då måste man ju ha dem också någonstans. Vem är det som förfogar över sådana pengar? Ja, det är ju inte någon jävla knarklirare i alla fall. Det finns inte på en karta. Man måste kontrollera banker om man ska hålla på med den typen av verksamhet. Det går inte annars. Det finns ingen möjlighet. Jaha, andra världskrigets slutskede. Bretton Woods-konferensen 45. Det är alltså här i anslutning till det här som det här blir manifesterat. Man gör dollarn till världshandelsvaluta. Det vill säga alla som ska handla på världsmarknaden i råvaror och så vidare måste växla över till dollar. Det innebär att det blir jättemycket större efterfrågan på dollar än vad utbudet medger. Och då kan det ju vara så här. Det blir ju egentligen alla som vet hur mycket pengar som USA trycker ut, eller Federal Reserve trycker ut, rättare sagt. För det är Fed notes, inte dollar. Det här. Då gömmer man det här. Då får man något som heter free ride effect, alltså. Att alla andra behöver den här valutan. Och ja, det har ju, för ju med sig vissa komplikationer, skulle man kunna säga. Jag har från 44 länder inrättade Världsbanken och inrättade IMF då ovanpå BIST som bildades 1931. Och mark my words, de förstod att det här skulle bli skuldmättat redan då. De som motverkar den djupa staten nu, de förstod det också. Sen har det blivit några taffliga försök att göra någonting åt det här. Med blandad framgång skulle man väl kunna säga utan att överdriva. Det har inte gått så jävla bra. Inte hela tiden. Nej, nej det har det inte gjort. Faktiskt. Inrättar då Bretton Woods-systemet. Och det här är väl det som är lite grejen då. Om man alltså fastkurssystem där växlingskursen för landets valuta gentemot den amerikanska dollarn fastslogs. Det innebär ju då att om man då har det här fördelen som amerikanerna hört, då är, om man ska växla då till en fast växelkurs 1-1 till exempel eller sådär. Om man trycker hur mycket som helst då, och växlar till andra länders valuta för 1-1 och de är tvungna att följa det. Ja, då exporterar man ju sin egen inflation också på en gång. Och det där, men det fattar inte folk på den tiden, alltså informationsrörligheten var helt annorlunda. Och ja, de gick alltså i land med sådana där grejer och sådana som att det var brorsan som gjorde allting och jag fattade inget och så. Den typen av billiga trick gick hem fortfarande då. Nu är läget lite annorlunda då kan man säga. Andra världskrigets slutskede och då sitter de här marionetterna. Trinity Winston här, han hade liksom inte mycket att komma med i det här sammanhanget längre. Det hade liksom gått överstyr. Den här myten om ja, Rothschild och alla sådana här varianter och glada 1800-talet och brevduvorna och hela skiten. Det är liksom, det är lite borta. Här i mitten sitter en knarkhandlarsläkting då, eller knarkhandlarfamilj alltså. Alltså de ostindiska kompanierna. I det här alltså. Han kommer från den. Och här har vi någon då som inte stödjer en enda kommunism utanför den sovjetiska gränsen. Han är lite grann som Torsten Notin sa så här att jag älskar socialdemokrati, men jag avskyr socialdemokrater. Jag vet inte om man såg människan bakom etiketten som ett problem kanske. Det kan ju vara så. Det kanske inte spelar. Ismerna kanske inte är så jävla viktiga som folk kanske vill göra gällande. Alltid. Ja, ja. Det var ju 45 i alla fall toppmöte mellan de allierade Churchill, Roosevelt och Stalin och fattade beslut om demokratiska val i de befriade länderna. Startskottet för FNs bildande och det här är ju som alla vet nu här i den punkten där ligger Israel och alla vet att det här är Afrika och det här är den eurasiska landsräkningen och alla vet att det gäller att se till att de afrikanska resurserna inte börjar röra sig där så man inte har kontroll över det flödet för då blir det katastrof för den egna ekonomin. Så. Och som sagt, Israel måste ligga exakt där det ligger, inte någon annanstans eller så. Hitler begår självmord den 30 april. Tyskland kapitulerar på samtliga fronter den 7 maj 45. Alltså det här är på våren då. Ja, kommer Molotov, en rätt så framträdande figur i de här sammanhangen. Sovjetunionens utrikesminister 39-49 och 53-56. 53 är ett datum i de här sammanhangen som man måste komma ihåg. Alltså för det, här händer några saker som är helt avgörande. Och här tar det kalla kriget en jävla fart helt plötsligt. Det ska man minnas. Man kan säga att det är någon som blir CIA-chef, kan man säga. Kan man? Kan man? Ja.
Man kan också säga, när Carl säger att ni ska komma ihåg det, så är det alltså viktigt, för efteråt så blir det frågor, men det är inte ni som frågar oss, vi kommer fråga er. Tillkännagav den 23 mars 45 att valen i de befriade östeuropeiska länderna ska hållas i sovjetisk stil. Stalin var inte road att ha västerländsk demokratiutveckling helt enkelt. Han tyckte det verkade dåligt av någon anledning som han inte talade om. Han kanske kände, hade något på... Jag vet inte. Han sa ju en grej i alla fall i samband med, han sa så här: det spelar ju faktiskt ingen som helst roll vad någon röstar på. Det är helt ointressant. Det viktiga är vem som räknar rösterna. Redan då alltså. Påminner om någonting i nutiden. Ja, vi får se. Ja, kanske det kanske. Detta i strid mot beslutet som togs på Jalta-konferensen. Det verkar inte ha varit så där jävla viktigt ändå då. Kanske mera teater eller så. Ja. Gav namn åt Molotov-cocktail, alltså den här flaskan med bensin i. Och den här trasan då, trasudden i. Ja, han hade, kan man säga, hade en flammande inverkan på det kalla kriget. Där han tillträdde där, alltså 53. Och man undrar om någon var rolig där då, kanske. Så. Ja, ännu mer att så här... fina konferenser då. I augusti 45, toppmöte mellan de allierade, Churchill, Truman och Stalin beslutade att alla tyskar som befann sig i Polen, Tjeckoslovakien och Ungern ska transporteras tillbaka till Tyskland, bekräftade att inga fria val kommer att hållas i Östeuropa. Jaha. Och sen lite till då. Potsdam-deklarationen utannonserades 26 juli 45. Deklarationen beskrev villkoren för Japans kapitulation alltså. Jaha. Ja, då är vi ju liksom... då är vi lite framåt när, innan den kommer. Men ja, de gör ju den här i alla fall 26 juli då. Och sen kommer det konstiga grej. Sista raden på den här, den lyder så här alltså. Alternativet för Japan är snabb och total förstörelse. Det låter fan. Men vad fan är det för någonting? Snabb också. Då är det inte frågan om en jävla invasion och mala ner det där med artilleri. Det är inte aktuellt. Här är det snabb och total förstörelse på sackar. Alltså man måste ju ha haft ett herre gäst. Får de ha något i hästväggen och ska liksom... Ja, ja, så är det. Det måste vara så alltså. Ja, jag tror det. Om man ska hota med sånt, då gäller det fan att ha något i bakfickan. Och voilà. Knappt en och en halv vecka senare släpper man den första atombomben över Hiroshima. Den 6 augusti 1945. Dagen efter har Expressen en helt märklig rubriksättning. Det står det så här. Flyende judinna snuvade Adolf Hitler på jordens största kraft. Vad då? Han död? Han dog ju på våren där, april typ. Ja. Men det missade Expressen kanske. Ja, de har missat mycket förr, som vad fan. Det är inte säkert man... Ja, så där konstigt. Ja, knäppigt. Och om inte medierna hade gjort vad de gjorde och satt skräck i befolkningen, då hade det inte blivit något jävla kallt krig. Nu kommer jag att tänka på pandemier. Men jag tänkte på kärnvapenkrig i förstås. Ja, men media som media. Oj, nu tappar jag någonting här. Ja. Ja. Jaha. Skräck. Men ljudet... Det är hemskt där alltså. Ja. Nu blir vi jätterädda. Atomvintern är här. 200 miljoner år. Ingen kommer att kunna vistas över jord. Vi byggde skyddsrum under skolorna. Vi som gjorde lumpen i invasionsförsvaret. Vi tog skydd under regnrocken. För att inte vi skulle förgås av det radioaktiva avfallet. Man bara säger efteråt. Hon är där så jävla bra det här. Ah, ja. Okej. Okay. Kärnvapenmakter. Ja. Det gick ju ganska fort. Så var de några stycken. Gissa om Ericsson och ABB finns i de här länderna. För det behövs kärnkraft för att kunna ta fram atomvapen. Det är hela poängen. Tänk om inte kärnkraften är så farlig som de har sagt. Då blir det inte så bra för oljeindustrin.
Nej, det blir ju inte det. Och hela den där jävla sagan, den kommer helt plötsligt i ett annat ljus. För det var ju så konstigt det här med Farsta. Det var konstigt 68. Då kom man på att man skulle bygga ett kärnkraftverk i Farsta. 8 kilometer från citykärnan. Man hade glömt att det var farligt med radioaktivitet. Och den här flyende judinnan, hur var det med henne, Conny? Blev hon jävligt gammal? Hon blev så gammal så till och med stod på Wikipedia att det var anmärkningsvärt för gammal hon blev med tanke på vad hon höll på med. Det var hon som uppfann spjälkningen av urankärnorna. De forskningsresultaten skickades till Manhattan-projektet. Men, för säkerhets skull, inte bara det här tungvattnet, det tillverkades i Ljungaverk utanför Sundsvall. Och det var ju visserligen bara lite grann, några fåtal flaskor, varav några stycken står på Länsmuseet i Härnösand nu för tiden. Men ja, hur det nu var för att frakta de här så byggde man... Man holkade ur ett berg där som heter Gällöberget. Och där är det skidstadion med flera kilometer spår där inne. Men då var det dubbelspårigt järnväg så man kunde lasta om de här godsvagnarna. För de här få flaskorna alltså. Ja, och alla har inte sett de här filmerna i och för sig då, men, eller filmen då, Hjältarna från Telemarken med Kirk Douglas. Och där har vi ju fått lära oss då hur de här, det var ju någon färja där då, och så hade de 4 godsvagnar då med sådana tungvatten. Och så sprängdes de där och så sjönk det där i någon jävla sjö då. Ja, och det var ju liksom där den stora produktionen låg uppe i Rukan, Telemark alltså. Men frågan är hur det var med det här egentligen? Men man körde i alla fall ut det man körde ut från Ljungaverk. Det körde man ut via Trondheim då. För det hade kanske sett jävligt dumt ut om det hade sett ut så att vi körde tungvatten ner till Tyskland på järnväg. Det hade sett helt misslyckat ut skulle man kunna säga. Det har bara varit att skylla på brorsan. Ja, visst. Så, jag vet ju det. Jaha. Etableringen av det kalla kriget. Här har vi en bra kille. En hedersman. Ja, en av de 10 bästa presidenterna genom världshistorien. Han var inte det från början i och för sig. Men... Nej, från början så var han inte så jättepopulär. Men när tiden har gått så har han omvärderats. Nu räknas han som en av de 10 bästa presidenterna i USAs historia. Man skulle kunna snacka om mediala opinionsbildningseffekter. Faktiskt. Lite grann. Ja. Harry S. Truman, alltså man hör ni, sanningsmannen nästan. Alltså. Han ljög inte en enda gång alltså. Men ibland kan man fan undra om de väljer folk efter namn helt enkelt alltså. Det är fan helt otroligt. Ja, sanningsharry här i alla fall. Han hade åtog sig en väldigt viktig grej här i samband med krigsslutet och sånt här. Då var det liksom, de flesta hade hajat det där med IG Farben då, eller många hade gjort det i alla fall. Och det var ju jävligt tjurigt och det här fick fan inte upprepas. Nu gick de ju för sig loss då, efter att ha utpressat de allierade och... USA då med hjälp av den här historien med Stella Polaris och Bush-familjen blev oerhört tacksam. Då blev vi till och med presidenter så kan det inte ha varit mycket till plumpare protokollet i alla fall. Det kan det inte ha varit. Eller hotet var ganska grovt skulle man kunna misstänka då kanske. Ja, hur som helst, Hedlig Harry här, han hade i alla fall en stor målsättning. Det var att skapa de här antitrustlagarna så att det här, såna här jävla jättehydror, globalistiska företeelser skulle icke mera avhöras, var ju själva poängen med den verksamheten. Vi kan väl säga så här med facit i hand, det gick väl så där. Det ser ju ändå ut som det gör idag faktiskt. Ja. Ja, men eller hur? Det finns ju några småföretag och ja. Och global modell. Inte så mycket mer. Ja, men så ja. Kanske det. Så, ja. Jaha. Tillträdet som USAs vicepresident 20 januari 45 blev president i april samma år när Franklin Delano Roosevelt på Potsdam-konferensen bomberna över Japan var hans lilla, införde då Truman-doktrinen 47 och här började det bli allvarligt. Här började det bli allvarligt. Då vet Stalin alla gånger vad som ska ske. Så han byter koderna för underrättelsetjänsterna. Vad konstigt. Var det något fel på koderna då? Eller var det någon annan som hade koder också? Som inte skulle ha dem? Hade han räknat ut det? Det vet man aldrig. Kan man tänka på i samband med Estonia till exempel. Han införde Truman-doktrinen som sagt då. Stödde Grekland och Turkiet mot kommunismen givetvis. Det gäller ju att sätta fart på den här jävla kulissen. Det är viktigt nu alltså.
National Security Act 47 och såklart alltså skapandet av CIA. Naturligtvis. Bra gjort av honom. En liten kuriosa kan man väl dra om han faktiskt, han tar ju alltså över då när Roosevelt dör där, och sen är det ett nytt val inte så långt efter som han vann, och det räknas som en av de mest överraskande valsegrarna någonsin. Det är nog bara Trump som var mer överraskande. Och ja. Det var någon som ville att han skulle... Det var rösträkning helt enkelt. Det var nog rösträkningar redan då, ja. Mm. Ja, ja, men så kan det ju naturligtvis vara. Jaha. Ja, han gjorde mer. Etablerade Marshallplanen 48. Det gällde ju att få västvärlden att förstå att vi var så mycket bättre helt enkelt. Vi hjälpte varann, vi ställde upp för varann. Vi, ja, alla bara bra saker alltså. Mm. Mm. Som idag kanske vet att ja, det är som det är det där. Jag har bidragit till återuppbyggnaden av Europa och hindrat spridningen av kommunism. Det var liksom det också. Det där lilla avbrott. Det gällde att måla upp de här jävla kulisserna ordentligt alltså. Jaha. Inrättande staten Israel då 47-48. Och det är som sagt det vi pratade om just. Eller berömde just. Det gäller att skapa ett strategiskt lås för strategiska naturresurser upp till den eurasiska landsträckningen från Afrika. Det är ju liksom inte jättesvårt att förstå. Men icke desto mindre så ser vi inte det i några böcker eller skolböcker i vart fall. Antogs i FN med Trumans stöd då Atlantpakten, alltså NATO naturligtvis då, 4 april 49. Man hade ett förmöte i Karlstad något år tidigare där, och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt med avseende då på det svenska medlemskapet i NATO då eller nu. Det är någonting som är konstigt här. Det verkar vara någon som ligger med i paketet som inte riktigt står med på innehållsförteckningen. Ja, vad det nu kan vara. Ja, ja. Sådär. Beviljade 15 miljoner i stöd till de franska styrkorna i Indokina. Ja, det där är ju faktiskt större än man tror, för det är alltså första gången på nästan 200 år då som USA ingår en allians med andra länder. Men USA skapades alltså för att bli fri från det gamla. Så de höll sig på sin egen kant länge, ända fram till här nu då. Här blir de väl, ska vi säga, vita handen helt enkelt. För här blir de officiellt det verkställande organet för den djupa staten, kan man kalla det för. Det är alltså den djupa staten som skapar kommunistkulissen. Och det är den djupa staten som står för den liberala kapitalismen. Så är det också. Sen finns det naturligtvis massa människor som tror på ismerna i sig då, på sin nivå. Då, men i själva verket är det alltså samma bakom hela tiden. Och sen klämmer man om det här. Då först har vi kommunismen och kapitalismen. Och sen glider det lite mera över till religionen. Men de här religionerna har man ju skapat redan då i början på 1900-talet. Ungefär i anslutning till den här Sykes-Picot-historien. Där man bestämmer att ska behärska genom söndring lustigt nog. Ja. Och där skapar man till exempel då sunni-sekteristisk extremism i Saudiarabien. Genom att göra då familjen Saud då till... Ja, förfogande då över Mekka och Medina, och samtidigt som man gör familjen Wahab till uttolkare av de religiösa skrifterna då så att säga. Och vips så har man en sunnisekteristisk extremism då. Men det fanns ju en risk med det här, naturligtvis. Att fortfarande bara ha en sorts islam. Det innebar att det skulle kunna komma någon jävel där, alltså någon som var lite ruter i helt enkelt. Och kanske till och med var lite ledare så där av naturen. Och då skulle han kunna ena upp det här och vända hela skiten emot den djupa staten. Det var man inte så intresserad av. Men så kan man inte ha det. Nej. Men alltså skapar du kulisser, det räcker inte med att skapa kulisser, så du måste också även söndra i kulisserna då. Ja, du kan inte ta risken att någon i kulissen, så när kulissen är så stor, får en massa idéer om hur det här ska gå till. Det får inte bli som det har blivit nu liksom. Att motsatserna kommer på att vi har samma problem, samma gemensamma nämnare, och alltihopa bygger på det valutafinansiella systemet. Så kan man inte ha det. Men det gick inte längre än hit. Nu är det slut. Ja, och sen klämmer man om den här religionen till terrorismen, men vi kommer vidare i det. Så. Men jag kan nämna det så ni kommer ihåg det i alla fall då. Och starten för USAs engagemang i området alltså.
omstrukturerade IRS. Och det är någonting som är extremt viktigt just nu idag. Alltså, här omstrukturerade hedliga Harry. Mm. Och sen blev den amerikanska skattemyndigheten ett politiskt vapen. Och det varade ända fram till 2015-16. När den här Louis Lerner torskar på att ha trakasserat Sarah Palin i den här Tea Party-rörelsen. Och då sanerar man den amerikanska skattemyndigheten. För det är väl ändå så här, va? Tror ni det var första gången som svenska banker tvättar pengar över hela jorden? Hur kommer det sig att de här penningtvättsfrågorna just kommer fram 15-16? Vad kan det bero på? Alla skattemyndigheter var lika taffliga som den svenska. Eller svenska ekobrottsmyndigheten eller Finansinspektionen. Nej, det tror jag inte, va? Så var det nog inte. Men helt plötsligt så hände det. Ja. Och vad hände mer då? Hans Westberg. Hans Westberg, ja. Det är en svensk faktiskt. Var ska vi placera honom? Vi tar honom sen. Okej, vi tar honom sen. Ja, gör vi. Inrättade formellt NSA. Den andra fin byrå naturligtvis. En spionbyrå med avlyssning. Men eftersom alla hade ett och samma företag som operatör för telekominfrastrukturen, så får man väl utgå ifrån att de kände till vem det var åtminstone. Det måste ju vara så. Alltså det kan inte vara så här. Att, jo, det kan det ju vara tydligt, för det blev ju så. Det var inte en enda diktator under hela förra århundradet som kom på att det vore vara en bra grej att ta hand om eller kontroll över den egna telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Hur kan detta komma sig? Att inte en enda diktator på hela århundradet kom på den idén. Conny, du som är göteborgare och förstår den typen av tänkande. Ja, jag förstår precis. Varför? Alla vet ju att diktatorer är dumma människor. Eller hur? Ja. Så enkelt var det. Så var det enkelt. Ja. Okay. En svensk förklaring. Men det köper jag ju rakt av. Alltså. Mm. Ställde inte upp för omval 52. Nej, han gjorde inte det. Nej. Det behövdes något annat. Ja, nu skulle det nämligen bli kallt krig. Lämna över makten till Dwight D. Eisenhower 53. Ja, det behövs lite där. Ja, det var ju bra gjort. Och som sagt, antitrustlagarna. En veritabel succé räddade jorden undan globalismen. Frågan är alltså, kunde ha gjort sämre? Det är fan en bra fråga faktiskt. Det, högst det vet inte jag, men när det är samma gäng som äger de största läkemedelsföretagen och den största vapenindustridelarna, telekominfrastrukturen, kraftförsörjningen och så vidare, blev det här jävligt bra. Det kunde inte ens. För det, alltså, då hade folk fattat något om det hade blivit det minsta sämre. Det här var så exakt så dåligt det bara gick. Utan att folk hade fattat vad de höll på med. Ja. Det är så det är. Det är på den nivån det här alltså. Etableringen av det kalla kriget, som sagt. Josef Stalin. Ja, det är väl ungefär som alla som tidningarna skriver om. Men nu måste vi ha kommit till den punkten i utvecklingen där vi konstaterar så här. Att vi kan möjligen misstänka att medierna rent av ljuger för oss. Eller i varje fall håller på med någon form av riktad opinionsbildning för att inte... Ja, så att säga agendaskapad journalistik eller agendasatt journalistik. Det skulle vi kunna säga. Det är nog ingen som förnekar det här inne i alla fall. Nej, det gör ingen. Jaha. Han etablerade regeringar då i sovjetvänliga länder. Då. Polen, Tjeckoslovakien, Ungern, Rumänien, Bulgarien samt Östtyskland skapade en buffertzon, en järnridå. Och nu har ju vi fått lära oss att Josef Stalin är, alltså, som vi var inne på här för en sekund sedan, att han är genuint dålig, säger alla medier i västvärlden och alltid sagt det. Frågan är hur fan det egentligen var. Uppenbarligen visst, han ville inte ha något kalla krig, han ville inte expandera och så vidare. Det påminner lite, så att säga, i beskrivningen i våra medier, så påminner han ju lite om en nutida president i Ryssland. Han har till och med onda ögon. Nej, kalla. Kalla, förlåt. Kalla. Alltså. Fan. Det är fan noga det där. Ja, fan också. Ja,
Nej, jag vet inte. Det kanske är så. Maggot sagt att han har det. Då har han fan. Ja, men så måste det vara. Höll löftet om att inte stötta den kommunistiska rörelsen i Grekland. Men var inte han kommunist då, eller vadå? Han gillar inga andra kommunister. Han var som Torsten Notin. Han gillar socialdemokrati men inte socialdemokrater. Stalin, han gillar kommunism men inte kommunister. Hur fan var det där egentligen? Luktar inte lite konstigt det där? Jag tror det. Torsten Notin kan ni ju titta på i den här serien om Haijby till exempel. Tror ni att min makt är så stor så den sträcker sig ner ända till Gestapo, säger Torsten då. Och ja, avseende på att han kände Reinhard Gehlen som var nazisternas underrättelsechef, så svaret på frågan är väl entydigt ja. Ja, ja. Det var två av de få människor som faktiskt kände, va? Ja, precis. Ja. Och den här Reinhard Gehlen, han efter den här andra kriget i historien gick ju med blandad framgång för Hitlerprojektet, skulle man väl kunna säga. Men han hade ju företagsamt nog sett till att alla uppgifterna tillgängliga för transport helt enkelt. Ja, så han transporterade sig själv och de här uppgifterna till USA efter en kortare tidskarantän. De måste väl bereda väg för herran eller något sånt där, jag vet inte. Opinionsbildningsmässigt i alla fall. Ja, och så kommer han till USA, så är han där en stund och sen åker han faktiskt till Västtyskland och blir underrättelsechef där. Och västvärldens expert på Sovjetunionen, lustigt nog. Man kan säga att han var ett ledande figur för att tala om hur farligt det här kalla kriget kunde bli och ryssarnas eller sovjeternas vapensystem och allting. Han var liksom expert på att han tog en egen sån helt enkelt på enklaste sätt. Men för att göra det ännu lite mer tydligt så hade han bra kontakt med Tede Palm då på T-kontoret på den militära underrättelsetjänsten där. Och ja, han som anställde då Olof Palme bland annat då. Så det ligger inte så där skitlångt bort i det här. Ja, reformerade 47 underrättelsetjänsternas kodsystem. Som sagt, han hade något problem med de sovjetiska koderna som gjorde att han inte längre litade på dem av någon anledning. Och han fick den idén ifrån. Ja, Sovjetunionen genomförde sitt första kärnvapenprov 1949. Den här atombomben då, som man sa att det var. Vad ska man säga? Hur fick de tag i den då? Jo, det var makarna Rosenberg som stal ritningarna till atombomben från amerikanerna, och det skedde med benäget bistånd av den här Oliver Carlson i Hollywood då. Den figuren, här makarna Rosenberg, de avrättade sedermera för. Och det var ju till och med innan så att säga, informationsrörligheten var tillräcklig. Då gick de i land med och sa att hade makarna Rosenberg faktiskt snott en hel atombomb också. Och fört över dit. Och de monterade ner den och gjorde likadant liksom. Och så fick de atombomb sen då. Det är liksom på den nivån det här är. Men det gick som sagt på den tiden, det går inte längre. Så det har blivit lite bättre, även om man ibland kan misströsta lite. Ja. Och sen så har vi etableringen av det kalla kriget Five Eyes. Yakuza, det är Storbritannien och USA som sitter då ihop i det här i början. Och det var ju så att de som finansierade Hitlerprojektet i början, det var ju alltså bankirer i grund och botten. Inklusive vår egen lilla fina familj då i de här sammanhangen. Såklart. Men de hade ju redan då börjat lägga rabarber på all telekominfrastruktur. Och de talar på något vis inte om vad det innebar för alla andra. De gillar ju liksom konkurrens, rättvis konkurrens, så att de skulle ha informationsfördel mot de egna. De skulle ju aldrig komma på något så nedrigt som att lystra av sina egna. Och dra fördel av dem, det skulle de inte göra faktiskt. För då skulle någon ha sagt något. Om inte annat de själva, såklart. Ja, och vad ska man säga? Kom till 46 egentligen det här Yakuza, och det är liksom någonting som en sån som Wilhelm Agrell försöker då, om vi ska kalla det för, grindväkta kring vad det här egentligen var syftet med de här grejerna. Och det här handlar ju om då att man ska inte vara klar för sig vad Lise Meitner höll på, man ska inte vara klart för sig vad atomforskningen var, man ska inte ha klart för sig hur den teknologiska utvecklingsnivån låg inom underrättelsetjänsterna. Det ska man inte vara klart för sig. Och då hade vi alltså 1931 då här i Sverige. Då hade vi alltså över 1000 avlyssningsstationer i det här landet för vår egen befolkning. Och vi kan inte ens räkna upp vad då 150 byar. Det kan vi inte, men vi hade 1000 avlyssningsstationer i alla fall. Ja, det kan man ju säga. Det där är ju då, vad då för någonting?
Jo, det är de länder som får de hårdaste restriktionerna på sig under covid-19. Tillika Five Eyes-länderna. Det verkar på något vis som att hjärntvätten är lite särregen där. Är det en tillfällighet, tror jag? Nej, jag tror faktiskt inte det. Verkar helt enkelt behövas kraftiga doningar för att folk ska reagera i de länderna. Mm. Det är landet som vi inte pratar om ens. Nej. Och vi fick inga restriktioner på det sättet, eller? Nej. Det verkar, man får nästan intrycket att någon vill säga något här. Någon har suttit ovanpå och bestämt helt enkelt. Ja. Lätt att få det intrycket. Och tryckt ner de här som ska vara allierade. Ja. Men du kan mäla hur? Ja. Jag ser inte emot det. Jag ser fan så jävla fult skulle väl ingen göra? Nej. Nu alltså. Nej. Och framförallt skulle ingen kunna tänka sig ha gjort så tidigare. Nej, vi får se. Vi får se helt enkelt. Vi är övertygade om detta. Ja. Titta, här kommer Boris. Den tekniska killen. Ja. Boris försökte före andra världskriget förgäves att sälja sin krypteringsmaskin till USA. Ja. Det kanske inte hjälpte att han har fått franska hederslegionerna. Nej, hjälpte nog inte så mycket. Nej, jag vet inte. Han hade ju finansiering från rätt håll i alla fall. Borde kanske spelat en roll. Det kanske gjorde, jag vet inte. Under kriget beställde amerikanska försvaret 50 stycken maskiner för utvärdering. Han hade lite tur i alla fall. Han fick gå på anställningsintervju mer eller mindre då. Ja. Under krigsåren producerade USA 140 000 Hagelin-maskiner med bakdörrar som levererades till de allierades trupper runt om i världen. Oops, det var rätt många. Ja. Flyttade till Zug i Schweiz 52 och moderniserade sin maskin under firma Krypto AG. Det ligger rätt nära den här flytten, alltså det har någonting med nästan med 53 att göra, va? Så är det väl också. Och just när det står att moderniserar, alltså där maskinerna sitter och är intresserade utöver den är ju, den är inte gulligt i alla fall, men den, alltså den blev i fixstorlek till slut. Mm. Så det är inte... Ja. Och sen en sak till man kan säga om Boris där faktiskt. På 70-talet, slutet på 70-talet, han började bli gammal och han hade en pojk. Och det var sagt att pojken skulle ta över företaget. Nu var det som så att sonen frågade, han var inte så jävla intresserad av att fortsätta ihop med CIA och det där. Så han dog i en bilolycka. Ja. Men alltså, om man tänker så här, man tyckte alltså att man säljer de här kryptografmaskinerna till sina allierade med bakdörrar för att lyssna av dem. Alltså det är ingen diskussion ens alltså. Det är bara rakt av så. Ja, och det har alltså redovisats nu under förra året, året innan, som århundradets största underrättelsetjänstkupp. Och det är bara så. Och inget annat. Jag skämmas, har ju aldrig varit deras starka sida om man säger som så. Nej, det har inte legat för dem helt enkelt. Faktiskt. Ja, det här är en bra kille också naturligtvis. Det vet alla. Och amerikansk jurist och underrättschef, jurist i sin mening med advokat när det gäller firman Sullivan Cromwell som pysslar med kolonialväldes juridik, alltså exploateringsrätt av kolonier. Det är en mycket stor, var en mycket stor humanist här alltså. Mm. Ja, det var ju bra. Försvarade bröderna Wallenberg i Bosch-affären. Då kan man ju tycka lite anmärkningsvärt att en sån lirare försvarar familjen Wallenberg när de har fått sina tillgångar beslagtagna av den amerikanska regeringen och de allierade. Och då tar man den här som sedermera blir CIA-chef då till försvarare. Det säger kanske lite om vem fan det var som bestämde. Möjligen. Faktiskt. Ja. Chef för OSS i, har man sett, Schweiz under andra världskriget. Kanske han träffar en sån här kille som pysslar med krypteringsmaskiner? Nej, jag tror inte. Inte? Nej. Varför skulle han gjort det? Nej, jag har ingen aning. Och ända fram 86 så var de här jävla avlyssningen om allierade var det uppe på tapeten när en amerikansk utrikesminister kallade till sig en biträdande CIA-chef och säger så här, vem fan var det som skvallrade om det här? Med att Vietkong hade kryptografmaskiner. Det vill säga, man hade inte kunnat hålla på med det där Vietnamkriget särskilt länge om inte Vietkong
hade blivit givna informationsfördelar, så de lyssnade på amerikanerna hela tiden. Då kan man ju säga så här, då borde det finnas en och annan amerikansk morsa som blir på dåligt humör när hon kommer på att, men vad fan liksom, det är de där liksom som har ställt till det här. Och det jävla kriget pågick från 55 till 75, 20 år. Ja. Och så här, inte nog med det, när det var färdigt så liksom, och USA lämnade, då hade Vietnam fortfarande lite beefs med sina grannar där några år. Så det var ju inte färdigkrigat för dem. Ja, första chef för DCI, då chef för CIA, 53 till 61, och 53 så accelererade det. Den här göken kommer på, vi måste ta upp tempot. Vi måste ha kulissintensitet i verksamheten. Han är partner på Sullivan & Cromwell som jag har nämnt. Han är ledamot av Warren-kommissionen så småningom lite senare. Och nära familjevän till Thomas McKittrick. Och Thomas McKittrick var chef för Bank of International Settlements, och de om några visste att systemet skulle bli skuldmättat. De var livskritiskt beroende av den här kalla kriget-kulissen. Kalla kriget är ingen annan kuliss än pandemin eller någon annan jävla kalanka-kuliss som håller igång det här. Och folk tittar åt fel håll. Det är skuldmättnad som är på gång liksom. Det är själva fundamenta i det här. Sen kan man väl möjligtvis... Ja, han sattlade större delen än 30-talet, McKittrick, va? Ja. Visst det. Ja. Han var chef för BIS och hade Marcus Wallenberg som mentor. Och det misstänker vi faktiskt att de kände varandra då. Det gör vi. Ja, vi vet ju inte det, men vi tror det var så. Ja. Eftersom han själv säger att han var hans mentor. Ja, det där är ju lite speciellt. Yngre bror till John Foster Dulles, en annan som var med och försvarade vid Washington-förhandlingarna. Och han blev sedermera amerikansk utrikesminister. För säkerhets skull alltså. Jo, han i sin tur hade ju en pojk han med, precis som Boris där. Ja, ja precis. Han hade en pojk som hette Avery. Ja. Ja. Och han är den enda kardinalen som inte är biskopsdömd i Vatikanen. Men det var inte så jävla noga, för han stod en predikstol där han höll hand om finanserna. Vatikan. Tänka sig så det blev. Det var ju otur. Eller som när omständighet kommer till förberedelse kanske. Ja. Jaha. Ekonomin är alltså förberedd i det här skedet. Informationshanteringen är under kontroll. De har till och med underrättelsetjänsterna, de har naturligtvis medierna och så vidare. De förstår hur man spelar den här fiolen. Och det är vad som vi ser nu. Det här ska visas hur det här fungerar. Det här är förra århundradets grundläggande kuliss alltså. Som vi pratar om. Den övergår sen i någon form av religiöst dravel som i sin tur mynnar ut mot kriget mot terrorismen. Det vill säga, det gäller att kriga mot någonting som är kallt. Ja. Någonting som bygger på tro. Mm. Och någonting som bygger på skräck. Är det lätt att vinna över de där grejerna? Kommer de med vit flagga, de här abstrakta substantiven, och säger vi ger upp, vi ger upp? Går det att vinna mot de här? Nej, det gör det inte. Men ändå tycks det vara så att vi fortsätter hålla på med det. Och nu får det vara slut med den saken. Ja, kulisserna står alltså där de är. Och nu återstår bara... Oh, nyttotagandet. Nu ska det alltså spelas lyxrevy. Så. Och med det så tar vi 5 minuters paus. Jaha. Ja, då har vi ljud igen. Ja, intressant. Nu hörs vi en gång till. Ja, går nu. Nyttotagandet. Den filosofiska materialismens högborg. Ja, så är det. Svensken är dömd att upptäcka att dess välstånd är offrat på den falska solidaritetens altare. Alla säger att de är jättesnälla, fast i själva verket tänker de på sin egen plånbok. Det är lite konstigt. Egentligen inte så konstigt, för de är fan tvingade. Vi har byggt systemet så. Ja, eller rättare sagt, vi har inte sett till att det har blivit ett annat system. Så kan man absolut kan man uttrycka. Så kan man säga, ja. Ja, vi får väl se.
Och eftersom det här är fundamentet vi har börjat med nu då. Vad fan blev det av det här egentligen? Samma jävla gäng vid rattarna. Hela tiden. I varenda jävla konflikt. Blev det några konflikter? Ett par små. Okej. Ett par små. Hoppla. De må ju ha varit små, men de var ju rätt många. Rätt många, ja. Och då, någonting man kan notera också på de här då, att många av de här speciellt början där då, det nu handlar om kommunismen. Det är den som ska bekämpas. För det är konstigt nog den som poppar upp överallt i världen och är ond och elak. Ja, men eller hur? Ja, jävla skumt det där. Där börjar man känna den här falska solidariteten för tycks ha ställt till lite också, dessutom. Ovanpå liksom. Och sen över tiden som man kan se då, så alltså, det går ifrån kommunismen, sen blir det terrorist och politiska terrorist, Bader Meinhof, allt det där på. Och sen går det över till religiös terrorism och sen blir det ju bara kriget mot terrorismen helt enkelt. Och de är ju företrädesvis religiösa idag då. Ja. Det är lika jävla mycket kulisser det som allt annat. Och någonstans måste ju då, ja, om vi säger så här, att de här första figurerna är någon form av förgrundsfigurer för den här kalla krigekulissen, eller som amerikanska utrikesdepartementet alltså sa, Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Det låter ju som ett jävla förklenande begrepp i de här sammanhangen. Ja, det är då, om det är sant så kan man ju faktiskt misstänka att de kanske var inblandade att kalla kriget uppstod. Ja, men eller hur? Man kan tro det. Om man är tillräckligt konspiratorisk. Ja, men det är bara du som är det av oss två. Ja, men så är vi sådana i Göteborg. Ja. Krig och offentlig konsumtion. Minsann. Ja, det gäller att likviditetsförsörja realekonomin. Och skaffa kontroll över naturresurserna. För ja, det glömde de ju inte av när de här krigen är klart. Nej, det har varit några utvinningskoncessioner. Och svenska rättssystemet är ju speciellt. Det måste man säga. Det måste man faktiskt säga. Ja. Tyckte Robert O'Brien också. Ja, den nationella säkerhetsrådgivaren under Donald Trump. Vad sa han för någonting då? Den här A$AP Rocky-rättegången. Han sa så här. Det handlar inte så mycket om den här rättegången. Det handlar om det svenska rättssystemet. Minsann, ja. Det gjorde jag. Hur är det gammalt det här rättssystemet? Hyfsat faktiskt. Det sägs att vi har de äldsta grundlagarna i hela världen. Ja, vad grundas den här? Var inte det någon jävla handels... eller en handelsbolag med lagar kring det där som aktiebolagsrätten alltså, grundar sig på. Det går bedrövligt jävla långt bak i det här landet. Mitten på 1300-talet så hade vi det bottniska handelstvånget, vilket innebar att uppe i Norrland fick de fan inte sälja en träpinne utan Stockholms godkännande. Sen kom Axel Oxenstierna på 1600-talet och gjorde lag av det så det inte var så mycket tvång längre. Och på den vägen är det liksom, va? Det, ja, men det är helt jävla sinnessjukt. Och ärligt talat, jag undrar om det finns en geografisk yta till på planeten som har varit utsatt för ett sånt jävla hårt tryck i över 700 år. Där har de format befolkningen. Men det kan man ju säga. Det kan man säga. Men så är det med allting i det landet. Ja. Först fick vi inte säga något. Och sen fick vi yttrandefrihet. Ungefär så, ja. Ja, men eller hur? Ja, fan, det är alltså det... Det känns som att språkvården har gjort sitt i det här sammanhanget. Språkvården har verkligen gjort sitt. Det är någon som har hört mig tala om... Kanske blir man misstänksam, alltså. De kanske inte ville folks bästa. You never know. Jo. Ja. Jaha, ja, amerikansk president 61-63. Ja, den tidiga fasen av Vietnamkriget, grisbuktsinvasionen 17 april 61 ställdes till av... Ja, precis. Men... I grund och botten, ja, de fick inte skulden. Men de hade en framför sig. De fick inte skulden, de hade en som målvakt. Så de höll upp. De var ju bra på det med bulvanverksamhet, det hade de fattat redan. Så det gick inte så lätt. De tänkte inte kläskott för de här dumheterna, ifall det blev dumheter. Och det blev det, nämligen. Grisbuxinvasionen var ju liksom en sån grej som skulle trissa upp stämningen i det kalla kriget ordentligt, big time. Och den initierades av Allen Dull. Han som försvarade Wallenberg. Det var han som initierade det där. Ja, det där var lite speciellt. Får man ju säga. Och det var han som alltså varit kvalitetsansvarig för mordutredningen på
på John F. Kennedy. Det är liksom, det får ju Hirschfeldt att framstå som seriös. Ja, men nästan. Hirschfeldt, han fick ju till exempel det här utredningsuppdraget då på Estonia. Och såg till att Estonia-utredningen blev rätt och riktigt gjord på ett svenskt vis alltså. Ett Stockholmsbyråkratiskt vis. Och då så var frågeställningen ställd så här. Fanns det några militära fordon som transporterade militär materiel? Och svaret på den frågan var entydigt nej. Det fanns det inte. För det fanns inte det. Nej. Det fanns civila fordon från Ericsson som transporterade militär materiel. Men det var det ingen som frågade efter. Nej. Nej. Man får nästan för sig att någon riggar utredningsdirektiven där. Och Hirschfeldt säger numera, det kan ha funnits uppgifter som inte kom till min kännedom. Jaha, du säger det, ja. Möjligen kanske. Ja, ja, han sparkade i alla fall Allan Dall för det här lilla tilltaget. Och den här killen som han sparkar blir alltså kvalitetsansvarig för mordutredningen på undertecknande president där. Alltså. Det är riktigt svenskt. Man undrar var de fick den idén ifrån. Jaha, det berömda talet om en hemlig global konspiration den 27 april 61. Jag vet inte, kunde han låta lite grann som oss? Ja, som jag säger det så är han absolut världens första foliehatt av konspirationsteoretiker, helt enkelt va? Det... Han hade ingen aning, kort sagt. Han bara skarva. Han bara skarva. Ja, så är det. Kubakrisen 62, det måste jag ta upp den här skiten med Kuba egentligen. Alltså det, eller ska vi ta lite det sen? Nej, vi kan ta det nu. Alltså Kuba, det är jävla konstigt land alltså. Den här hårda diktaturen. En av de första som besökte den här kubanska hårda diktaturen då. Kommunistiska diktaturen. Inte att förglömma. Ja, han hette Myrdal va? Ah, ja, ja. Det var Folkhelms designerna där. De här Gunnar och Alva. Ja, det var ju jävla fina människor alltså. Hon lyckades inte så bra med att få norrlänningar att äta grönsaker i början. Nu är de tappra vegetarianer med munblöj allihopa. Jajamän. Så är det. De går i bräschen. Ja, nu får jag fan här bort, jag ser det. Nu lackar hon till ordentligt här alltså. Ja. Jaha, byggandet av Berlinmuren 61. Du måste ju ha en stor och fin jävla mur som markerar det här. En symbol för det här helt enkelt. Mm. Fast på västsidan för det här, där sitter ju den nazistiska underrättelsetjänstchefen Reinhard Gehlen och bestämmer hur farliga de är på andra sidan muren. Men han är ju inte nazistisk längre. Nej, just det. Han... Jag hade gått över då. Ja. Ja, jag vet inte. Men hur som helst, Bofors sålde i alla fall krut till Östtyskland, så det spelar ingen roll. Sant, gjorde de. Det gjorde de också. Så det var ju liksom... Men det var inte så att några lirade över gränserna och riggade allt där. Det var inte så det gick till. Nej, men sådär alltså. Rymdkapplöpningen, mordet den 24 november 63. Och som sagt, Warren-kommissionen var ju vad den var. Med då deltagandet av Dall då. Ja, det är ju för sig för mig. Jag har inte sagt något faktiskt. Nu är det sjätte gången. Jag borde sagt något tidigare kanske då. Vadå? Jag har för mig att det var den 22 november de sköt han. Men det spelar ingen roll i det stora hela. Så. Ja, men det är Niklas som har gjort den här. Ja, vi skyller på honom. Han ska få sig. Vi skyller på honom om det är något fel i den här. Ja. Jaha. Och som sagt, det handlar om skuldmättnaden i grund och botten. Det handlar om det ekonomiska systemet. Det är finansiella systemet. Den här räntekostnadstillväxten, skuldmättnaden, som måste döljas till varje pris. Pandemi liksom, terrorism och så vidare. Det är det handlar om. Och går någonting fel, det är pandemins fel, det är terrorismens fel, det är kalla krigets fel och så vidare och så vidare. Klimatets fel. Ja, absolut. Ja, då ska vi se. Det där ser ut som olja. Och det är en Federal Reserve note alltså. Jaha. Och så blir det lite olika pris på oljan där. Eller på den, ja. Ja, jag vet inte. Jag drog det här skämtet då i somras eller något sånt där.
och sa det liksom att fan, då måste jag höja dieselpriset där. Så norrlänningarna, man måste börja höja det till 16-17 spänn innan de fattar någonting och bara går man ur huset, va? Tja. Du tror så jävla gott om folk igen. Det är det som är problemet. Det vart inte så. Det blev inte så. Och den där jävla Kuba-skiten alltså. Alla har sett Scarface. De flesta som funderar lite, vad fan odlar de så in i helvete med kokablad på Kuba? Eller hur? Det är jävligt konstigt det där. De odlar inget alls. Hur fan kommer det dit då? Va? Det enda som finns där, det är ju Kuba och sen en amerikansk militärbas. Ja, nej, det är ett mysterium. Ett mysterium. Eller hur? Ja. Det är jävligt konstigt alltså. Ja, jag begriper inte det där riktigt alltså. Du får fundera lite till på det. Ja. Ja, ja. Narkodollarna alltså. Ja. Kan det vara en del i det här alltså? Hela den här ekonomiska ekvationen? Det kan det ju faktiskt. Just när det gäller narkodollarna så är det inte många som tänker på det. Men faktum är att det här idag, då, om vi säger att det är reminiscenserna från de gamla ostindiska kompanierna. Det var ju knarkhandel. Och den största lobbyverksamheten idag i USA, det är läkemedelsindustrin. Det är fortfarande knark alltså. Nu är det lagligt i och för sig, men det är fortfarande droger. Det är oerhört stort för ekonomin. Är det? Inte bara olaglig knark, utan även laglig knark. Ja, de här ostindiska kompanierna är konstiga alltså. Ja. Och Eli Heckscher har bestämt att de kan inte skriva historien därför de har bränt bokföringen varje år. Oh, nej, och gjorde han det så har han ju rätt. Ja, men det, så kan man säga. För från 1800 i början fram till opiumkrigen, alltså i mitten på 1800-talet, det bara försvann. Så där, ingen vet var det tog vägen. Fast i mothandelsparternas böcker, där finns de svenska verksamheterna i alla fall, fast de inte har funnits. Och sen blev det ännu konstigare allt det här. Sen blev det opiumkrig där. Ja, och England gav kineserna på nöten ordentligt då. Men det var ju någonting mer som hände där konstigt också. Norge kom ju på en idé då 1814 att de skulle vara lite självständiga. Då kom några andra på idén att då skulle de inte alls. Så var det. Och då fick Norge helt enkelt sluta vara självständiga. Mm. Och fick lyda under svensk lag helt enkelt. Så var det enkelt. Det var ju snabbt gjort. Men det var ännu konstigare alltså. För 1846 så hände något jättemärkligt. När England skriver det här opiumavtalet. Då får två länder till skriva på här. Sverige och Norge. De hade inte haft en gubbe med i det här grälet. Jättekonstigt. Det verkar precis som att engelsmännen ville helt enkelt bara vara snälla. Ja. Och sen förväntade sig Margot Wallström att det skulle vara för alltid. Och det var därför hon sa så här att vi förlåter er aldrig när det var Brexit. Mm. Och så var det så, va? Något åt det hållet. Ja. Ja, ja, då är vi klara på det. Ja. Det är bra. Det var snabbt utreagerat. Ja. Som sagt, dollar och guld och hej och hå. Richard Nixon, en annan kille som precis som Stalin har fått ett lite tveksamt moraliskt eftermäle. Det kan man säga. Det kan man absolut säga. Det verkar inte så populär på alla håll. Köpa en bil utav den gubben. Det var ju det de körde med. Ja. Eller hur? Han var genuint opolitlig. Nu visar det sig att de här journalisterna verkar hålla sig med rena fabuleringarna gällande Donald Trump. Ja, alltså de där som avslöjade det så de är ju farten än idag. Ja, och skriver om Donald Trump. Ja, men den här gången får de nog inga publicpris. Nej, det blir inte så mycket med den här. Men kan de hålla på så tidigare då? Kan ju inte utslutas. Nej, det kan inte göra. Ja, du ser. Vi får se. Amerikansk president 69-74, månlandningen Apollo 11. 69 reste tillsammans med Kina för att mildra spänningarna tillsammans med Henry Kissinger. Henry Kissinger var utrikesminister då och han kan man ju säga var av ganska tveksamt moraliskt snitt helt enkelt. Han tyckte de här 50 miljoner döda kineserna med det stora språnget och Mao Zedong och så, det var ganska bra faktiskt. Det var en av de bättre grejerna. Det var till och med det absolut bästa och största som hände under hela 1900-talet enligt honom. Tyckte han, ja. Ja, det var lite sådär. Ja, nej, det är en charmig lirare. Petrodollarn, kopplingen mot guldet, togs bort 71. Det var han nog inte så pigg på, men det var nog bara att rätta in sig i ledet, kort sagt. Faktiskt. Han måste ha anat någonting här, tror jag.
faktiskt. Mm. Drog tillbaka trupperna från Vietnam gjorde han också, den jäveln. Det var ju de som hade hållit på så länge. Och den jävla kryptografskiten var inblandad också. Verkar tycka det var dumt. Jag kan tänka mig några som kanske hade patent på de här kryptografmaskinerna som inte hette Boris. Mm. De kanske inte gillar Richard Nixon. Det kan mycket väl. Det kan vara så. Ja, absolut. Ja, nej, det är möjligt. Alltså. Ja. Jaha, infria inte löftet att ge bistånd till Vietnam efter kriget. Vänta nu här, bistånd? Sida? Koncessioner? Alltså utvinningsrätter? Skulle det kunna vara något? Ja, alltså jag vet inte. Hade han på känn liksom att det var så de gjorde för att finansiera uppror och sånt? Man kan misstänka det, men det behöver inte ha varit så. Nej, det vet ju inte vi. Nej. Nej. Historien säger att det inte var så. Historien säger absolut att det inte var så. Ja. Alltså, historien säger helt enkelt... Men det ser lustigt nära ut som att det också skulle kunna ha varit så. Så kan vi säga. Ja. Ja, ja. Men nu då? Vad är det här för någonting? Slutar han finansiera månprogrammet? Avsluta krig och sluta finansiera. Men fan, hur ska man försörja räntekostnaden då? Ja, ja, det verkar ju konstigt. Han verkar liksom ligga på där med den offentliga konsumtionen. Och det där månprojektet vet jag inte. Jag är inte så expert på det liksom. Fattas bara att han tar sig an knarket också. Ja, det vore inte klokt alltså. Jaha. Ja, ja, det ser man nu. Han gör alltså någon samordningsorganisation för att inte de enskilda underrättelsetjänsterna ska hålla på med hur mycket knarkaffärer som helst. Så det gör han en övergripande som kontrollfunktion. Ja, Drug Enforcement Agency. Jaha. Det var Nixon det. Ja, det var ju dumt gjort av honom. Ja, det var det ju faktiskt. Ja, för då hände... Och största anledningen till att det blir Watergate, det är väl troligtvis då för att de kan ju inte skjuta en president var tionde år liksom. Det börjar ju någon undra va. Det skulle inte gå ens i Sverige alltså. Så det fick bli ett Watergate då. Det fick bli ett Watergate, ja. Mm. Iranska revolutionen. Har de fingrarna i överallt de där? Ja, alltså vad det gäller den där iranska revolutionen, alltså det är ju inte ens en konspirationsteori längre. Till och med CIA erkänner Operation Ajax. Ja, vi ändrar regim. Men det var ju han igen då, den här Dulles-gubben. Det var Dulles. Ja. Det kan det ha varit, ja, ja. Men då så. Shah Mohammed Reza Pahlavi. Ja, men han åkte ju hit till stan och handlade kläder med sin kärring. Jajamän. Hon ville åka hit. Hon tyckte det var bäst att gå på NK på Hamngatan. De var kvalitetsmedvetna. Jag låg lite utanför Teheran bara. Lite till vänster om. Ja. Men man hade ändå vägen förbi. Ja, lite vänster. Ja, absolut. Ja. Lite vänster ovanför kanske. Ja, ja. Shahen installerades efter en kupp i augusti 53. 53. Det är det 53 igen ju. Hela tiden. Och så är det samma gubbar också hela tiden. Det är ju fantastiskt. Ja, ja. Och det fanns en Roosevelt där också. Han hette Kermit, som grodan Kermit. Jaha. Jag har alltid undrat om det var han som var med mupparna där. Alltså. Men jag har inte riktigt fattat det där. Kan du förklara? Nej, jag kan inte förklara. Nej, nej. Jag bara undrar. Ja, ja. Ja, då blev det marionettbyte när Thatcher blev imponerad av de här framstegen. Och då drog man till med religionen såklart. Och den här Shia... muslimska, den kom alltså här. Innan var det bara sunni och det var lite farligt det där. För det kunde ju, de hade utom rätt till den här uttolkningen av de religiösa skrifterna. Så det där var lite kinkigt och kungahuset hade hand om de heliga platserna. Så det kunde ha börjat driva åt fel håll. Men det här sätter man då P för det genom det här då. Ayatollah Khomeini. Och den här gubben, han var så att säga, lyfte man på skägget på den här då. Ja, då stod det Made in London under skägget då. Ja. Ersätter Shah Mohammed Reza Pahlavis väststyrda och installerade islamiska republik alltså. Stöd av brittiska regeringen då, och trots att han bodde i Schweiz. Nej, Frankrike. Frankrike bodde han, förlåt. Frankrike. Ja, just det, så då. Och han hade kontorna i Schweiz. Så var det. Mm. Och Schweiz... Nationell kille helt enkelt. Ja, enligt Muammar Gaddafi var alltså inte Schweiz något land, utan det var en gangsterliga. Ja, ja, och jag vet inte om han hade tog ansikte längre bort kanske. Kanske. Det kan han ha gjort. Ja, ja.
Ja, men han kanske kände till gymnasieutbildningar och såna här grejer. Det kan han ha gjort så, men så, det spelar ingen roll, för han dog innan han sa något. Så. Ja, precis. Han gjorde ju det. Ja, han dog, kan väl säga, var det inte det där attacken mot Libyen? Ja. Vem fan var det som pekade på målen? Det var dem igen, va? Ja, det var ju dem igen. Alltså. Men vi återkommer till det då när vi har pratat lite om Tellup och sådär. Däremot tänkte jag något som var lite roligt med Shahen av Iran faktiskt. Han fick ju Serafimerorden. Ja, men det fick han, ja, som alla goda Sveriges svenskar. Sveriges finaste orden, där fick han. Du glömde vi ta upp det med de här japanerna och så. Ja, det är avvisst. Den här bomben. Atombomben, ja. Det var just, därför. Det där som var så fruktansvärt farlig och hemsk. Hur var det egentligen med japanerna? Ville alla japaner kriga? Det verkar jättekonstigt. Ja, alltså det där man hade ju förlorat krig redan. Ja, det där är görskumt. Det är för redan 44 alltså, så kommer generalerna i Japans armé och säger till kejsare Hirohito, som för övrigt då hade Serafimen. Då får man på 18-årsdagen när man är japansk kejsare, eller ska bli. Ja. Då har man gjort betydande tjänster för konungariket Sverige. Det finaste man kan göra har man gjort då. Det är lite oklart vad Hirohito-familjen egentligen har gjort. Det är framför liksom inte. Men de har fått Serafimerorden ändå liksom. Men hur som helst då, så generalerna sa till han, det är kört denna, vi får lägga ner det här. Nej, sa kejsaren, jag vet inte alls. Det är precis som att man väntar på någonting. Ja. Och, ja, vad ska vi säga? I början på augusti tog väntan slut. Ja. Så kan man augusti säga. 45 var det färdigväntat. Mm. Ja, vad ju konstigt det där. Och sen var det de där jävla kemgubbarna också som testade på, eller testade på kineserna, ja, men, ja, i början, i Manchuriet där, 31 alltså. Mm. Och där var det ju den här, någon var ju släkt med han Shinzo Abe där som var premiärminister nyss. Det verkar ju gått liksom som i ett litet kluster där på något konstigt vis. Och de blev inte heller dömda i Nürnberg, det var ju konstigt. Ja. De var de enda som kunde hantera situationen i Japan. De gjorde fan grejer som får Mengele att framstå som en korgosse liksom. Det var konstigt. Och nu är de inblandade i de här, det är någonting med de här labben och såna här prylar också. Det är något labb. Ja. Iokemlabb och sånt där skit alltså. Och det är ju lite surr om det nu. Ja. Men innan du avbröt mig så höll jag på att prata om Shahen och hans Serafimerorden. För han sa nämligen en rolig sak när han kom hit och fick den. Han sa så här: jag vill inte ha mer makt än den svenske kungen. Det var roligt sagt om Shahen i Iran, tycker jag. Och då ska man också veta att den svenska kungen har inte haft någon som helst jävla makt sedan 1809. Varför sa han så där konstigt? Ja, nej, jag fattar inte varför. Nej, det är jävligt märkligt. Jävligt skumt alltså. Jaha, gjorde de någon mer krig då, tror jag? Jag vet inte fan alltså. Ja, gjorde ett par till. Men de har ju legat i, ser det ut så. De har legat i, ja. Ja. En lucka 72 där. Jag tänker, när jag kommer hem så ska jag kolla upp det. Det måste fan ha varit någon krig 72 också. Helt övertygad. Men liksom, det är lite vedervärdigt att se det här. Det har inte varit ett enda jävla år på den här planeten, den där 19-talet, som var fritt från krig alltså. Man kan säga att krigsmaterielindustrin har ju faktiskt haft rätt bra tider. Alltså. Ja, det har de. Helt klart. Men de skulle aldrig vara så jävla näsiga som glasmästarens ungar alltså. Mm. Det är de och läkemedelsindustrin. De skulle aldrig göra glasmästargrejer. Nej, det tror inte jag. Så är det. Det tror jag inte. På tal om ohedliga människor. Så har vi här då herr Åsbrink, herr Fält och herr Dennis. Och de tidigare där, det är de två som säger att Olof Palme, han var inte, hans familj hade liksom ingen stor koll på det här med geopolitiken. De grundade kanske kommunismen och startade Thule-sällskapet och sådana där grejer. Men i övrigt hade inte så mycket koll. Olof Palme började jobba under rättstjänsten, i och för sig han var statsminister lite sådär också. Men han fattade inte det här med pengar helt enkelt alltså. Så där överlät han med varm hand åt de där två lökarna då. Fick de bestämma det där? Det var de två säger i alla fall. Det var de två säger, ja, precis. Jag vet inte hur det var riktigt med det där. Men... Nej, det inte... Jag har haft en diskussion med Ingvar Carlsson vid något tillfälle där och... Ja, han tyckte i alla fall, han avslutade med att säga att han tyckte i alla fall att bankerna skulle få skapa pengar på det sätt som de gör. Jag var så nära att säga, Ingvar, du har sålt dig. Det gjorde jag inte. Ja, men det kan man förstå henne. Och jag hade lovat att inte prata om Olof Palme också. Man kan ju förstå faktiskt att han sa så lite, för han var statsminister en gång och sen sprang några gubbar på taket där han bodde. Ja. Och sen dagen efter så kom han gående med en krycka liksom och slutade vara statsminister. Sen fick vi Göran Persson. Ja, men det var ju bra. Ja, det var ju bra. Så man får förstå han lite grann så också. Men...
Mormor sa alltid det där med Göran Persson förresten. Mm. Det där har vi provat förut med blandad framgång, det där namnet. Ja, man kan väl säga för den första Göran Persson, det gick ju så där. Han dömdes till döden medels gruvlig tortyr. Och det är ungefär lika skönt som det låter alltså. Det, alltså han drog isär med häst liksom. Nu ska vi inte säga att det behöver gå så illa för Göran som är ordförande för Swedbank. Men vi hade inte haft så mycket emot det. Sa vi inte. App. Mm. Det sa vi inte. Det är inte bättre människor. Det är faktiskt sant att det är nog en god människa, Göran Persson. Mm. Fast han blev nog inte så ordförande för Swedbank frivilligt, tror du? Nej, det tror jag inte. Han är möjligtvis god med senap, annars inte. Ja, jag vet inte. Ja, Riksbankschefen Bengt Dennis var drivande tillsammans med Kjell-Olof Feldt och Erik Åsbrink. Enligt stats offentliga utredningar 98:160 börjar den kraftiga kreditexpansionen omedelbart efter slopandet av lånetaket 1985. Det gällde alltså att få ut likviditet i realekonomin, för räntekostnaden höll på att haverera hela skiten. Bankerna höll på att behöva realisera förlusterna i balansräkningarna, och de är ju insolventa som de är alltså, eftersom alla pengar i princip är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Och det är allt det här andra, det är kosmetika för att dölja det här då. Jaha. Och ja, vad fan ska man säga? Människor uppmanades genom flygblad i tunnelbanan till och med att låna pengar till julklappar. På ja. Den nivån var det. Hade inte gått idag alltså. Ja, men det beror ju mest på att nu för tiden så är vi den mest skuldbesatta privatbefolkningen på hela planeten. Det är därför det inte går längre. Ja, men så. Ja. Sverige, Olof Palme. Ja, Sveriges statsminister 69-76 och från 82 fram till sin död 86. Sonson till Thule Palme eller Thule Svenne. Då. Lite fantastiskt ändå. Dotterson till Voldemar von Kniren. Vad gjorde han för någonting? Han samlar på patent han. Man lägger patenten i neutrala länder. I händelse av krig blir de inte stulna av den som tar landet. Det är perfekt. Neutrala länder är bra. Det kom man på redan 1814-1815 i Wien. Och företrädesvis en liten liga tycks ha dragit nytta av det. Ja. Immaterialrätten, den var populär redan då. Ja, Geijeraffären, en särskilt speciell sak helt enkelt. Det fanns en justitieminister som hette Geijer. Det handlar om horor, det handlar om minderåriga, det handlar om hållhaksbusiness. Det här. Leif G.W. Persson visste ingenting. Han var visserligen andre man åt rikspolischef Carl Persson. Och Olof Palme sa att snus är snus oavsett om det befinner sig i politikers, eller strunt är strunt, oavsett om det befinner sig i politikers munnar eller i polispromemorier. Den här polispromemorian låg i Carl Perssons kassaskåp, det kände inte Leif G.W. till. Så han ansåg att det var fult av Olof Palme och ljuga den svenska befolkningen rakt upp i ansiktet och säga att det fanns inget sånt dokument. Det fanns det visst, och det visste Leif G.W. Persson. Ja. Ja. Ja, som sagt. Det var ju inte så bra kanske. Nej, det var inte så bra, men ja, det finns ju mer att berätta om lille G.W. om man vill, men... Ja, alltså det ska inte vara sån alltså, och när det gäller det här gänget så kan man väl säga så här att ja, Leif G.W. han satt ju vägg i vägg med en andra sån här mediekändis då. Kapten Klänning då. Ja, och det kände han inte heller till. Han verkar inte så jävla uppmärksam med den här G.W. Nej. Och man ska ta ett målande exempel på hur svårt man kan ha det hemma då med familjen så här. Ska man säga så här att när Leif, eller säga, när Klänningen skulle tillträda då som rektor för polishögskolan, då gjorde man något som heter ett chefsbytesmöte, det vill säga man intervjuar personalen och vilka förväntningar vi vill åstadkomma i förhållande med den här nya chefen och så vidare. Och så frågar man nya chefen, vad vill du åstadkomma, vilka målsättningar och så vidare. Så här, så gör man något, så att säga, jämkar man ihop det här, och då kommer in en sån här expert på såna här saker då, som beteendevetare, psykolog och såna här grejer. Och tycker till då liksom vad de ska göra. Men, och då måste man intervjua den här
tillträdande chefen. Och i det här fallet och så blev den här klänningen då, han blev intervjuad då, men det här var ju jävla jobbiga frågor, besvärande, insinuant kärringjävel liksom. Misstänksam verkar hon förmodligen också. Ja. Och hur det nu blir med den här då, så det här tycker klänningen är så jävla besvärande va? Så han väljer att lämna lokalen helt enkelt. Och så får man ju inte göra liksom. Det är, här, det är ju liksom, det är säkerhetsklassade anställningar och så där, man får inte balla ur så där helt enkelt. Det går inte för sig liksom. Man kan inte göra som man vill lite godtyckligt så där så. Hur som helst, den här experten då, hon säger till studierektorn på polishögskolan så här, att så här kan vi naturligtvis inte ha det alltså. Så här går det inte till. Ja, och nu får du liksom ta tag i den här frågan polisiärt och tala med polisledningen om de här grejerna. Och annars så pratar jag med militära underrättelsesäkerhetstjänsten istället. Så tar vi det den vägen då. Så här, ja, det verkar ju dumt, tyckte Monica Bergqvist då, som hette studierektorn. Och ja, hon lyfter den här frågan då med polisledningen. Det tog det bara någon dag. Då kommer Thomas Bodström, då kommer Laila Freivalds och då kommer Sten Heckscher. Det är en släkting till Eli Heckscher som inte kan skriva Ostindiska kompaniernas historia. Så han är på Handelshögskolan, behöver inte tillägga kanske. Men, ja, då kommer de i alla fall ut till polishögskolan och säger, jo, honom ska vi ha som i tjuren Ferdinand liksom. Mm. Ja. Så, och så får det bli liksom. Och så blev det. Och så blev det. Och det blev ju inte så jävla bra. Det blev ju rätt värdelöst. Ja. Och till saken hör då att den här experten då, det är min morsa. Ja. Och man kan säga så här. Leif GV, han är jättebra. Men morsan, han är inte så bra alltså. Det är helt omöjligt att han bomma och sitta i samma korridor som klänning så många år liksom. Utan att, det finns ju inte på en karta liksom. Hela snutkåren måste ju veta om det där. Det måste vara jättemånga som känner till det här. Det är bara så. Men nej, naturligtvis. Jag hade inte så mycket avlyssning på den tiden. Det berodde på det. Ja, kanske. Vem vet? Man blir sällan profet på sin egen gata. Så. Ja. Som sagt, löntagarfonderna och hade ambitioner att demokratisera ekonomin. Ja, det där vet jag inte, det där sista. Det är ju faktiskt den enda politiker jag någonsin har hört ens prata om det. Mm. Tänk att han inte förstod det där med pengar, utan överlät det till Bengt Dennis. Men då vill han demokratisera ekonomin. Ja. Ja. Det kanske inte spelar någon roll med det här med pengar. Nej, kanske inte gjort. Nej, jag vet inte, han hade ingen koll tydligen. Han tänkte sig en ekonomi utan pengar kanske, vem vet. Ja, sen blir det bara värre tror jag. 85-86 uppstod slitningar med ledande militärer om relationen till Ryssland. Ja, det var väl något snack där om att han skulle på möte va, också efter att han blev mördad där. Det blev ju inget möte naturligtvis, men då skulle han ju snacka något om kalla kriget. Ja, alltså han hade ju inte så mycket att välja på egentligen, eftersom hans inrikespolitiska karriär, den dog ju efter den här stipendiehistorien borta i USA då. Och det är möjligt att de som låg bakom han tänkte att nu skulle han lugna ner han. Nej, det gjorde du inte. Då tänkte han sig en internationell karriär. Istället. Och sen så dog han. Ja. De gör fan det ibland när de tänker som de inte ska. Ja, men lite så kanske. Ja, märkligt. Jag tror det alltså. Ja. Och som sagt, mördad 23-21 den 28 februari 86. Ja, ja. Se hur det kan bli här i världen. Och Palmutredningen... Och den var oberoende svensk. Utan direktiv. Och än i denna dag så tjafsas om vad som ska vara maskat och inte maskat. Ja. Än i denna dag. Det är fantastiskt. Det är svenskt i alla fall. Lockerbie-affären, vad fan är det för någonting nu då? Mm. Jaha, det ser ut att vara ett flygplan. Det där ser ut att vara en robot 70. Mhm. Ja, vi tittar. Det ser mer ut av vatten. 88 exploderar ett Panamplan över den skotska staden Lockerbie. Man konstaterar att det här hade sprängts i luften, det här planet. Och naturligtvis, som brukligt är i sådana här sammanhang när det handlar om terrorister då, som det börjar handla om här. Då visar det så här konstigt då liksom att... Inte som passen med 9-11. Inte riktigt så, men nästan. Nämligen detonationsanordningen i bomben. Den var intakt. 80-talets pass.
Det där blev sedermera lite ifrågasatt, den här bombteorin då, eftersom detonatorn fortfarande var hel. Det verkar många bli misstänksamma. Det brukar de inte vara när de har exploderat. Ja. Och tyckte, men då sa de lugnande herrarna på utredningen så här, lugn, vi har koll, fint sa de och vek sig. Ja, ungefär. Ja, samtliga 259 personer ombord, inklusive den svenska diplomaten Bernt Karlsson, avled. Jaha. Men Karlsson är inte många som känner till er inne. Nej. Han är ganska diplomat. Var det bara någon sketdiplomat i allmänhet här? Ja, två saker var i alla fall lite anmärkningsvärt med honom. Med avseende på okännande. Ja, han var FNs vice generalsekreterare till exempel. Ja, när han dog då. Han dog, ja. Och innan han gick på planet och dog. Ja, då sa han till en journalist att jag är en av fem personer som vet vilka som sköt Olof Palme. Det kanske han skulle ge ett fan i att säga. Det är ungefär som Kennedy sa så här. Ja. Jag ska spränga CIA i miljoner delar. Man kan säga att det var kanske hål i huvudet och så här det. Man kanske skulle spränga mer och prata mindre om man nu har för avsikt att göra det. Jag tror det är mycket bättre metod. Alltså. Faktiskt. Men det är bättre med långsiktig planering än att göra så där, va? Det är så. Ja, faktiskt. Ja. Jaha. Libyen pekades ut som att ligga bakom attentatet. Jaha, Libyen där. Mm. Nu kommer vi till det där. Ja. Nu kommer vi till det. Nu börjar skifta över till lite religion och lite terrorister. Ja, Libyen. Det är Muammar Gaddafi alltså. Det var Gaddafi. Ja. Men Sverige hade, de pekade ut målen där, va? Senare, ja. Absolut. Ja, så var det. Det här är någonting konstigt, tror jag. Mm. Faktiskt. Jag är helt säker. Telub, Libyr och Robot 70. Växjö, säger vi då. Då hade man bestämt sig för att libyska ungdomar skulle få gå en gymnasieutbildning i radarlära i Växjö. Det var inte så mycket gymnasieskola, visade sig. Det var mera komvux. Sådär. De var ganska, hade stora mustascher och sådär också, dessutom. Ja, så det var liksom inte, det var inte så, de var inte så ungdomliga, men de var jävligt många då, kan man säga. Ja, och ja, så visade det dessutom att det var militärradar de läste. Jättekonstigt det där. De läste liksom typ om Robot 70. Och då får man säga att det var en jävla tur då, att inte svensk krigsmaterielindustri var en sån där släpphänt modell liksom, som gjorde att det hamnade vapen både här och där. Det får man ju säga. För en sån där robot, då kan man, den kan man ha till att skjuta. Den är gjord faktiskt för det. För att skjuta ner flygplan, lustigt nog. Jättekonstigt. Ja, man tänker ju inte på det ofta sådär, men så var det faktiskt. Jaha. Vänta nu här. Smugglandet av Robot 70 till Dubai åkte de fast där också. Jaha. Så det var sådana där på driven i alla fall då. Men du, det där med Libyen och Muammar Gaddafi, det är ju som en mothandelspart liksom, sådär, om man tänker sig på Ostindiska kompanier. De har ju kvar sin bokföring liksom. Ja. Även om vi bränner vår. Ja. Och då är det möjligt att man kan tänka, fan, jag måste bränna den andra också. Vi måste ta bort den där bokföringen helt enkelt. Ja, men Libyen, fan, det är första gången som Sverige går i krig på 200 år liksom, Anna. Och vi leder stridslinjen. Alltså, ja. Och är det inte här... Vi hamnade högst upp. För första gången går vi med, vi hamnade högst upp. Och fick välja vad vi skulle göra sönder det. Var inte det konstigt? Så jävla praktiskt. Och sen tycker jag det är ännu konstigare faktiskt. Jag har hört en gång alltså att den amerikanska krigsapparaten är dyr. Ja, du ska inte tro allt du hör. Nej, det var därför jag frågade dig här nu. Ja, nej. Ja, jag var lite osäker faktiskt. Ja, nej, fan. Ja, och det, men ändå konstigt så är en sån relativt sett då dyr historia som den amerikanska krigsmaskinen. Och man tänker så här, den telekrigsmiljön då, det är oftast inte öppen källkod eller vad man kallar det för. Inte alltid, nej. Det är mera hemligheter. Inte så mycket Linux. Nej, men inte så. Men precis. Ja, inte så mycket Linux. Men ändå, alltså, då tänker man så här, är inte det konstigt då liksom att svenska flygplan kan hålla på med eldledning för amerikanska system och ännu värre med det där jävla Global Eye som har tillgång och är kompatibelt med alla NATO-system. Men hur såg det ut då den dagen? Det var någon som kom och gav dem nyckeln liksom och sa, här, ni har tillgång till det här, det är gratis. Så ni får det nu. Så? Ni är ju neutrala, alltså ni får dem så får ni utveckla det som är högst upp. Ja. För mig känns det som att det liksom är helt konstigt att
Det känns som att de egentligen bestämmer. Ja, alltså jag är svensk. Jag tycker det är helt normalt. Ja. Det är väl så okay. Det går till. Ja, men jag är osvensk, så det är det. Det är därför. Ja, då vet jag. Ja. Jaha, och sen då? Vi har inte så mycket bättre. Bofors som mutar till Indien. Vänta. Bofors, det där rotum med mutor, alltså baklänges. Och var inte det han... Det var han Palme. Det också. Det var Palme det med. Och så var det Gandhi och så var det, eller var det indisk kommunism och... Det sitter liksom ihop hur länge som helst det här. Ja, det är konstigt som fan det där. Ja. Jag har mordet på Olof Palme och vad Bernt Karlsson hade att säga, men allt viktigt är ju sagt och alla myndigheter har gjort sitt bästa för att lösa det här. Mm. Eller hur? Ja. De har alltid varit helt oberoende av både verklighet och sanning. Ja. Jaha. Ytterst många människor har, oavsett den lilla parentesen då, dött då i sammanhang av olika yttre omständigheter. Det är jävligt konstigt. Alltså, när Algen, den där krigsmaterielinspektören som trillade framför tunnelbanan och så där innan han skulle vittna i den här Bofors-rättegången som inte blev någon, för alla som skulle kunna vittna dog. Ja, det var inte många som dog av hög ålder, om vi säger som så. Nej, men eller hur? Nej, det var det. Det var ju konstigt. Och jag vet, det finns han som har arrangerat det här ikväll, så jag vet han har grävt som fan i det där. Han har en jättelång lista på människor som inte dog av hög ålder. Nej, det är konstigt. Ja. Krigen under 80-talet, det var väl inga då, eller var det i alla fall då? Jaha. Ja, vad ska vi säga här då? Falklandskriget. Ja, här kan vi säga att nu börjar det ta slut med kommunismen. Det är lite grann kvar så, men... Nej. Ja, den har liksom gjort sitt nu. Kommunismen är inte riktigt aktuell här nu längre. Det är uttjatat. Nu måste man helt enkelt sminka om grisen. Så att det blir liksom något som folk tror på. Ja. Men du, det där Falklandskriget, det är speciellt. Vem var den största köttproducenten i Argentina? Vad heter de i efternamn? En gång till, jag tyckte jag hörde något. Ja. Agelin hette de, ja. Det hette Boris också. Ja. Han hette också Agelin. Precis. Just den här köttproducenten hade en dotter. Dagmar, ja. Hon blev mördad av en militär. Som i det här Falklandskriget. Eller? Så var det, ja. Just det. Och han jobbade inom underrättelsetjänsterna. Men han höll ju på med kryptografmaskiner. Men vad konstigt. Bara så där liksom. Ja. Ja. En liten värld. Ja. Berlinmurens fall. Gorbachev och Reagan. Reagan har väl sådär lite halvdassigt eftermäle och Gorbachev har varit jättebra. Vi tar fram vår radar och slår på den. Konspirationsradarn. Och anar att förmodligen gäller det omvända här. Reagan var bra och Gorbachev var nog inte riktigt så bra. Varför kommer vi snart att se. Jaha, Soros finansierade proteströrelser drev på opinionsbildningen och satte tryck på regimen i öst. Så den där lirarna, så han tyckte att Soros var en bra kille. Jag vet inte om alla här inne ser det som helt lyckat. Alltså. Några av er tycker nog att det verkar inte det mest lämpliga man kan ta sig för. Man kan göra annat också som är bättre. Ja. Samtidigt som väst ville se freds- och demokratiutveckling i Östeuropa. Ja, det har jag hört för. Ja, jag känner igen. Men det är väl sånt som de här tre särskilda sändebuden i Ukraina. Men vi har ju nämligen tre stycken sådana i Ukraina. Så var det. Göran Persson, Jan Eliasson och Carl Bildt. Alltså det är ju faktiskt tre humanistiska giganter. Ja. Eller? Ja, jag är ju stum av beundran helt enkelt. Ja, faktiskt. Ja. Muren öppnades den 9 november 1989 och började rivas. 1989 hände ju också en annan sak med kommunismen. Alltså det himmelska fridens torg 1989 också. Det kommer ni ihåg den här med stridsvagnen. Aha. Det är samma. Du anar du någonting där? Misstänker du att de försökte göra något där? Ställa till lite instabilitet där? Nej, jag vet inte riktigt vad de... Ja, men det där Kina-skiten är ju konstigt alltså ändå. Ja, det kallar man lugnt så här. Ja, jag vet inte. Jag har aldrig fattat det där med den här försvarsministern alltså. Ja,
Det där är fan udda är det faktiskt. Alltså, kommunist-Kinas första västerländska diplomat, han hamnade konstigt nog i Stockholm. Vilket ju är helt oväntat. Sen åkte han hem till Kina och gjorde karriär. Och han efter han hade blivit kompis med Myrdal då? Ja, han lärde känna Myrdal och sånt där också. Han som var på Kuba mycket. Ja, det gjorde han ju. Ja. Men i alla fall, så, han var diplomaterad här lite grann. Så åkte han hem till Kina och gjorde han karriär. Han blev försvarsminister till slut. Och när han väl blivit det, då tog han till det suveränt strategiska greppet liksom och gå bort hela telekominfrastrukturen till, nej inte Huawei, till Ericsson. Men var inte det kanske årtusendets värsta, om vi säger så här, underrättelsetjänstmässiga blunder? Man ger väl inte bort telekominfrastrukturen så där till någon annan liksom? Man tycker ju inte det. Och strax efter han gjort det i alla fall så startar Huawei. Det kan ha varit några kommunister som upptäckte, fast kanske inte var kommunistiska partiet just. För det verkar ju ha varit tämligen infiltrerat om man ser till vad som har hänt senaste tiden. Det var nog några människor som tyckte det där verkar jävla dumt. Vi får fan göra, någonting åt det. Vänta, har inte de någon sån här investeringsskyddsavtal med svenskarna? Och så svenskarna bröt det där på något vis och sparkade ut Huawei. Och så stämmer de svenska staten. Och får svenska staten rätt mot Huawei och har rätt att sparka ut dem. Då verkar de här investeringsskyddsavtalen som Ericsson har i 184 länder, då verkar de hänga lite löst. Jag tolkar det fel. Nej, jag tolkar det likadant. Nej, men jag tror det är så. Det kan vara fel ändå. Kan de ha planerat det? Det kan jag inte tro. Nej, inte jag heller faktiskt. Det tror jag. Det är helt omöjligt. Det bara blev så. Och det bästa av allt är när det händer, för det kommer att hända, då kommer svensken allmänhet bli göglad, för då slipper de betala miljardböter till Huawei. Det är snyggt. Men det här är ryssarna gör som de gör nu då? Och säger bara så här, men vi skiter väl i materialrätten, vi bara tar era saker. Hörde ni vad de gjorde med McDonalds? Ha? De vred på symbolen i kvartsvart och döpte om det till Uncle Vina. Och så sa de bara, Och det kan man säga med en gång, när de gör så med immaterialrätten. Och vi som ett litet exportberoende land, alltså har oerhört många immaterialrättsintensiva företag. Ja, det blir intressant för den här. 97% av exporten består av det. Det blir inte just så mycket kvar. Och då undrar vi en av ordning. Men de politiska partierna måste väl säga någonting om de här sakerna? Nej, de säger ingenting. Varför inte då? Därför att Putin är galen. Just precis, därför. Ja, här har vi en fylltratt. Ja. Det har vi läst i Aftonbladet. Ja, det vet alla här inne att han såg upp. Ja. Nå, så in i helvete. Det var enda han gjorde faktiskt. Ja. Resten, han gjorde en sak till. Han gjorde en sak. Lenin gjorde två saker under hela politiska karriären som var någonting att ha. Eller så det var ingenting att ha. De var värdelösa, men han gjorde dem i alla fall. Han såg till att kommunismen fick en alldeles egen centralbank inom det västerländska systemet. Vänta, men var det inte en kommunism, sa ni där? Men de har samma banksystem. Är det inte det som amerikanerna säger utgör hela problemet? Det verkar konstigt, va? Ja, det verkar jättekonstigt. Och sen skrev han på det här imperialistprojektet Sykes-Picot också. Ja, det som Picot, sa det var ju han som ställde till armeniska folkmordet för att se till att Armenien och turkarna bråkar. Och fortfarande bråkar om det där. Det verkar gått lite snett med informationshanteringen. Förmedlingen sådär, ja visst. Jag vet inte, kan det ha varit meningen det? Ja, Jeltsin i alla fall. Han valdes till Rysslands president 12 juni 91 med 57% majoritet. Lämna kommunistpartiet i... Vänta här nu. Ja, han lämnar kommunistpartiet 90. Han har ju varit med där hela livet. Har du någonting mer där jävla kommunistpartiet? Jag vet inte. Han gjorde en Reinhard Gehlen kanske. Jag vet inte. Men vänta nu här. Han förbjöd kommunistpartiet att verka i Ryssland i november 91 alltså. Det blev det första han gjorde. Han verkar inte ha gillat de där kommunisterna egentligen. Ja. Nej. Visste han på något vis att ungefär som Stalin visste att det var dags att byta kodnycklar? Han alla, räckte inte riktigt. Han alla fyllde, Dille. Ja, men så. Ja.
Eller? Ja, han vaknade på morgonen, tog sig en grogg och tänkte fan jag gör något idag. Det är lite som Putin idag. När han vaknar Putin på fel sida så kan han skicka av ett jävla kärnvapen. Det vet jag, det har jag läst i svensk media. Ja, och det var en militär som sa det dessutom. Ja, var... Nej, det var försvarsminister Anders Björk som sa. Okay, att de kan slänga iväg lite kärnvapen, ja, för att pigga upp stämningen. På. Ja, visst är det. Han känner testosteronet lite lågt så drar han iväg på honom. Ja, du har helt rätt i det där. Ja, vem hade inte gjort det om man haft tillgång till honom? Ja, men eller hur? Ja. Han upplöste i alla fall Sovjetunionen i december 91. Och det kan man väl, ja, vad man säger. Han verkar ligga i fart där alltså. Mm. Det gällde väl någon konstitutionell ordning där och kommunistpartiets roll kanske, jag vet inte. Grejen är att han gjorde det i samråd med två andra länder faktiskt. Ja, just det, så var det. Belarus och Ukraina. Det var de tre ländernas... Ja, regionsledare, vad ska jag säga, som gör det som Gorbachev hävdar här då, att det är... Ja, just det. Och då glömde Ukraina någonting här i den svängen, va? Ja, det verkar ju just så. Just det, så var det. Ja, men det kommer la... Det kommer sen här så. Och Gorbachev, han hävdar att Jeltsin hade gjort statskupp. Mm. Det var ju tokigt. Vad lustigt. Mm. Ja. Lite... Men han gjorde något mer. Ja, han gör ju en sak faktiskt väldigt, väldigt bra. Det sista i stort sett. Det är alltså Boris Jeltsin som sätter Putin på plats. Och då menar inte sätta han på plats utan sätta han i position. Ja. Då kan man säga, det verkar ju planerat. Ja, faktiskt. Ganska lång tid också. Och sen är ju alltså det som händer. Man kan, de har nog liksom tittat lite på Kenner och så här. De insåg då liksom att man säger, eller Bernt Karlsson, eller vad heter han? Bernt. Ja, den svenska diplomaten. Bernt Karlsson. Det verkar som de liksom förstod det. Fan, säger man så händer och dör man så här. Så de sa ingenting. Utan de släppte lös det där och så tog ett stålbarn alltså. Det kommer senare. Det går inte att säga så där, då gör vi. Vad sa Donald Trump? Han sa så här, va? Vi ska införa... Överraskningsmomentet i militära doktriner. För alla de här krigen vi såg. Hur gick det där till egentligen? De kom först i tidningen och sen kom militären. Mm. Helt jävla... Hur gick det till i Irak-invasionen? Men då hade ju CNN sån här tv-tält och grejer innan stridsvagnarna kom. Ja, det var bara karuseller som såg. De stod ju där och tittade. Ja, men eller hur? Ja, jävla sikt. Men lite så, va? Ja. Ja. Och där står det. Kommer stå den jävla liran Bagdad Bob också. Ja. Här finns inga amerikaner, så kommer en jävla stridsvagn kör han bakom honom med jänkeflaggan. Ja, det är inte riktigt, men ja. Men det var inte riggat. Inte något. Nej. Det är bra att du vet det nu. Ja. Det är bara blir. Ja, ekonomisk reform 2 januari 92. Mm. Under åren 92-1 då dog drygt alltså 1,5 miljon fler ryssar än normalt. Och var... man hade inget val alltså. Man måste spela ut det här spelet, precis som Donald Trump har varit tvungen att göra. Man måste, ja, för det första valfuska själv då, fast det är ju inget valfusk egentligen eftersom man valfuskar i ett valfusk. Och se till att, och det är ju så att säga, man stal Hillary Clintons valfusk. Ja, och det är ju inte så att de kan gå till konsumentombudsmannen och säga att det där var inte så bra gjort alltså. Det går inte. Det ser ju dömt ut sådär, han fuskar, hur vet du det? Han snodde mitt fusk. Nej, men det går inte här med ens en svensk rättegång. Det är kört. Ja, någon kanske då. Någon möjlighet. Om Allan Kamitz hade varit domare hade gått hem direkt. Nej. Och Agneta Blidberg åklagare och Thomas Bodström försvarare, då hade gått hem. Det är faktiskt när du säger det, fan. Ja. Mm. Ja. Det var ju lite tråkigt där, du. Mm. Det här kommer en jävla fin humanist. Det kommer en riktig humanist. Oj. Charlie Pitcher. Ja. Sveriges statsminister 91-94, nu byter vi sida. Okej. Okay. Trött att vrida på mig. Ja. Det är en ny föreläsning nu. Nu förvirrar vi er. Det är liksom från andra hållet om man så säger. Jaha, riksdagsledamot 79-2001, blev partiledare för Moderaterna 86. Utrikesminister 2006-2004, jag kan läsa mycket snabbare från det här hållet. Ja, medlare i... Det var ju roligt sagt ju. Medlare i Jugoslaviska krigen som EUs höga representant för Bosnien och Herzegovina 1995-97. Det vill vi ha sagt. Så har ni sett det att vi börjar hamna i serbiska medier? Ja, vad bra. Eller det här är några dagar sedan i alla fall. Träffade under en USA-resa 83 företrädare för CIA och drog på sig hård kritik från Olof Palme. Så tidspassande på något vis.
CIA, kalla kriget, Palme, kalla kriget och så vidare. Situationen i det ekonomiska systemet innan kreditavregleringen. Men ingen visste någonting och ingen förstod vad som hände. Allra minst Olof Palme. Eller hur? Så måste det ha varit. Kan det inte ha varit på någon annan sätt. Och sen agerade runt Estonia. Den enda som var bättre än Hirschfeldt i det sammanhanget, det var Carl Bildt. Han visste redan vad haverikommissionen skulle komma fram till innan båten hade slagit i botten. Jo, han är synsk alltså. Det... Ja, vad ska man säga? Den blodige svensken, det går bra för Lundin. Utvinningsrätterna, där han var högrepresentant. Lundin Mining. Tanten Lundin, hon tröttnade. Hon simmar vertikalledes istället. Ja. Och han... Ja, vad är det, Lukas Lundin? Ja, det är nog Lukas. Ja. Han tycker att aktiv dödshjälp verkar vara en framtidsväg. Ja, jag vet inte. Det verkar vara så där helt enkelt. Möjligen så finns det några, så att säga, militärt åtalbara punkter på den agendan framgent. Jag vet inte. Eller det vet jag visst, men... Här har vi George Soros. Ah, ja. Så, där har vi... Där är vi in där. Ja. Ja, här har vi gjort Soros i alla fall. Ja, så jävla stor skillnad för första bilden med huvan i. Det är... Amerikansk finansman. Född i Budapest, Ungern 1930. Hjälpte som ung nazisterna under ariseringsprocessen. Det vill säga när man skulle snå åt sig judarnas tillgångar. Det vill säga då man behövde ha ett stort jävla register för att veta vad tillgångarna fanns i Europa. Och det visste man genom att man hade gjort ett stort kollektiv av försäkringskollektivet. Alltså. För att sprida risken på alla varje gång det hände en olycka. Då behövde man ett sådant här finurligt register. Men de lovade naturligtvis att aldrig använda det till något så jävla ohemult. Såklart inte. Tule alltså. Och om man tvivlar på att han gjorde det, så är det bara att söka på YouTube. Det finns ett gammalt 60 Minutes-program där han blir intervjuad. Där han, ja, säger så, han hjälpte till helt enkelt att konfiskera grejer från... Det bekom honom inte det minst. Nej, han har inga problem med det. Han menar att egennytta var inte fäst vid religion på det sättet. Mm. Jasså! Trodde jag. Mm. Ah, ja. Grundade Open Society Foundation. Där sitter en lirare som heter Daniel Sachs. Han har en syrra som heter Fanny. Den här syrran Fanny, hon är gift med Marcus Wallenberg. Det är skitlångt bort härifrån. Och för säkerhets skull så hade han sina kvantumfonder, i alla fall före tiden på SE-banken. Mm. Ja. Och frågan är om kvantumdatorn är före eller efter kvantumfonderna. 78 hörde Marcus Wallenberg talas om kvantumdatorn första gången. Men då är det så här, om man äger Nasdaq och har en kvantumdator, kan man tänka sig då att man tar in signalen och så får man en köp där då? Då? Ja, och då skaffar man sig några mellanlägg där, så att säga, skär emellan på transaktionen. Någon liten bit bara så där, och det har vederbörande aldrig en chans att kolla. Skulle de kunna hålla på så där? Ja, rent tekniskt, men inte i praktiskt. Moraliskt, nej. Nej, för fan. Det är så jag vet inte det där med techmiljardärer, är det inte lite konstigt? Svårt att pumpa upp dem till det. Ja, nej, jag fattar inte det där. Men en sak i alla fall är bra. Så här, man tar till exempel kinesiska kommunister. Då, så här, det kinesiska kommunistiska partiet, ska vi säga. Det fruktansvärda som står i tidningarna. Ja. Ja, då kan man konstatera en jävla latch och pryl här. Den här Alibaba, då, det är en ganska stor firma. Då, så där. Ja, och den startade sådana här Jack Ma. Och Jack Ma var inte ensam om att starta, han var tillsammans med en annan kille som heter Joseph Tsai. Och den här Joseph Tsai, han jobbade på en advokatbyrå faktiskt, från början. Ja, hans första jobb och sådana grejer. Ja, och det var inte vilken jävla sketa advokatbyrå som helst, va? Utan, ja, den hette Salman Cromwell. Och ja, det där de där Dallbröderna var ägare tidigare och så här, innan de dog. Ja, men sen bestämde sig den här Josef en dag så där för att jag ska byta jobb liksom, så han bytte jobb till någon slags investeringsfirma eller så där liksom. Ja, och men han fick bara 800 000.
om året, $800,000 alltså, om året i lön då. Så en dag så bestämde sig, nej fan, nu lägger jag ner det här skiten. Så alltså, jag ska starta för eget ställe. Så att säga. Då hittade han en lirare som heter Jack, då, Jack Ma. Ja. Så Josef och Jack bestämde att köra eget, och Josef skulle få $500 om året istället för 800,000. Men han tyckte det var en fair deal liksom, så han ställde upp på det. Och det tog inte så lång tid som fick de, ja, på något konstigt vis, då blev de börsnoterade på Nasdaq. Sådär. Ja, och sen bara gick kursen så här, jättemycket. Den här firman han kom från, vad hette den då? Investor hette den, ja. Ja. Det var därför började hamna i styrelsen här, kan man tänka sig. Det kan man tänka sig, men han fick avgå häromdagen. Ja, han, ja, nu har han suttit där. Det var egentligen allt han behövde göra, för det var själva poängen att han skulle vara där. Och, så de inte gjorde något dumt, va? Ja, liksom. Ja. Det verkar inte gå så bra för Ericsson nu. Nej. Alltså man kan säga att omvärldsutvecklingen ser ut som den gör just nu, och det har aldrig någonsin i historien gått så jävla dåligt för Investors företag som det gör just nu. Ja, men nu blev de ju av med de här AB-aktierna också. Ja, attans otur. Det var ju förärligt. Ja, nu verkar de amerikanerna sagt så här, att nej, men först börjar så här. Nej, vi vill inte ha Börje Ekholm. Då säger styrelsen på Ericsson. Nej, men vi vill ha Börje. Mm. Börjes brygga liksom. Ja. Jaha. Muta ISIS, det verkar inte så bra. Nej, han har inte kommit till rätt om mutkulturen, såg jag idag. Jaha, det missade jag. Ja, ja, men så liksom. Ja. Men då är ju liksom amerikanerna, de kommer ju bara, men då är det okej liksom. Kör på Börje då. Eller kanske hela styrelsen försvinner. Ja. Men då blir det svårt om man inte har A-aktier, B-aktier, eller ja. A-aktier och dessutom inga styrelseplatser. Då är det ju jättesvårt vårdning på det där. Inga styrelseplatser och inga aktier liksom. Det är inte så jävla mycket att säga det om helt enkelt. Ja, det blir tråkigt. Ja, det blir oerhört, det är så tråkig läst historia. Kopplat till Carl Bildt och Hillary Clinton. Alla minns, eller många minns i vart fall, när George Soros hör av sig till Hillary Clinton och säger så här, och nu blir det stökigt eller instabilt i Albanien. Så skicka dit Carl Bildt. Men det, egentligen kan man säga så här. Vem fan är det som bestämmer här egentligen? Ja, det är ju så. Det går inte att säga så mycket om det faktiskt. Som sagt, regisserade valutaattacken mot kronan för att spräcka den fasta växelkursen. Haft fingrarna med i allt vad geopolitik heter under överskådlig tid. Ja, Sverige, MS Estonia 1994. Det där är mycket speciellt alltså. Det innehåller lika många bottnar som det finns hål i historia, Estonias skrov. Det är alltså ett okänt antal. Det är väl ingen som vet hur många hål det ens finns i den här båten längre. Och det är många, helt säkert. Det kan vara allt ifrån polisspåret i Palmeutredningen till, det är naturligtvis allihopa, det är bara frågan om vilken omfattning det är. Det är till exempel det här med att Ericsson hämtar gammal krigsmateriel, telekomutrustning från kalla kriget. Den här kryptologiska succén alltså, som Sverige utgör, den är ungefär i stil med vårt humanitära stormaktskap. Alltså. En fantastisk grej på jorden helt enkelt. Oerhört beundransvärd. Eller kanske inte så. Vi hade ju en sån här fin kryptogubbe på FRA då som hette Börling. Och Börling, han behövde ju inga såna här stora datorer och sånt för att knäcka krypton. Så han hade en liten pappersbit och penna istället. Så åkte han ut i sommarstugan och knäckte G-maskinen och det ryska kryptot och såna här grejer. Va? Han var fantastisk. Jävla geni. Eller så var det så här. Att man hade tillgång till maskiner med till exempel bakdörrar. Som i fallet med kryptograf. Mm. Och om sådana maskiner börjar dyka upp ifrån Sovjetunionen, då kommer det finnas folk som ställer frågan, vad är det vi har hållit på med de sista 40-50 åren? I förhållande till att vi har vetat hela tiden vad de håller på med. Varför har vi betett oss på det vis som vi har gjort? Det går väl aldrig ut på att någon ska tjäna pengar på det här spektaklet? Det kan man ju säga att det gjorde. Helt jävla säkert. Ja, och tjäna pengar och samla makt helt enkelt. Ja. Jaha, krig. Men titta, var det krig under 90-talet? Ja. Ja. Vem kunde ana? Nej, det blir ju inte bättre alltså. Och man ser här är du ganska slut med kommunismen nu liksom. Nu är det inga inte så mycket nu. Nu är det inga kommunister kvar nästan i hela världen. Nej, nu får du bli lite galen
ja, islamistisk fundamentalism. För det har vi skaffat oss två poler. Nu har vi både shia-sekteristisk extremism och vi har sunni-sekteristisk extremism. Då har man klätt på dem, de här, om man konstruerar båda två själv. Det är ju liksom inte så mycket att be för, om man säger som så. Lika lite som det var något att be för när det gäller kalla kriget. Men reminiscenserna finns ju fortfarande kvar då. Och då kommer vi till kriget mot det abstrakta substantivet terrorism då. Mm. Ja, ja, och där är George Bush. Det är alltså den familjen som får sina tillgångar frysta samtidigt som Wallenberg i anslutning till Washington-förhandlingen med Trading with the Enemy Act och det här. Men som på grund av den här ställa Polaris-manövern att man säger så här, nej men då talar vi om det här så, om ert etablissemang. Och vips så blev alla fria, allt ifrån japaner till tyskar till jag vet inte vad som var inblandade det här. Det är ju konstigt att det är så många på alla sidor också. Och det här avtalet som man lägger ju de här på Hörningsholms slott, den här informationen. Va? Och så bränner man den då, för säkerhets skull. Men som tur är så har någon mikrofilmat den. Ja. Och sen använder man den och handlar med. Det är ju fantastiskt. Mm. Och vilka handlar man med då? Allihop. Jo. Man handlar med Japan. Man handlar med Tyskland. Man handlar med England, USA och Frankrike. Båda sidorna av världskriget. Man hade alltså tillgång till information som var så viktig för båda sidorna i världskriget att de valde att inte åtala de här gökarna som Bush-familjen eller Wallenberg-familjen. Så mycket viktigt innehöll den informationen. Så mycket information hade de, men de visste inte vad de gjorde sinsemellan bröderna. Nej. Nej. Den ena visste inte att den andra hade fått en tyska hörnens stora kors av Adolf Hitler. Ja, nej, de har inte snappat upp det istället på ungefär dagens. Som Henry Ford fick faktiskt ganska precis likadant. Och Henry Ford var den som industrialiserade Sovjetunionen. Nej, men det fick han sovjetordna för. Det var ju konstigt. Det var inte de kommunister nyss. Egentligen alltså. Ja. World Trade Center-attacken, 9-11, alltså islamkulissen upprättas. Bin Laden och USA, då, det är liksom samma larviga cirkus som det har varit hela tiden. Afghanistan, opium och naturresurser. Man kan väl konstatera att när talibanerna kom dit så försvann opiumet. När USA kom dit så blev det rekordskördar. Mm. Och som jag sa tidigare, liksom, alltså, det, ja, droghanteringen alltså, det är fortfarande oerhört stort i världsekonomin. Alltså. Ja. Irak och oljan. Man, som sagt, inga överraskningsmoment där inte. Utan tv är på plats först. När man ska gå in där. Och man ska ta Saddam Hussein och hans söner. För Colin Powell, han har suttit i senat och kongress med en glasampull med antrax. Tillräckligt för att dö på hela amerikanska befolkningen då. Jävlar, du har inte snubblat. Där sitter han med en glasampull liksom. Och hela världen bara så här, skiträdda. Och det här kostar ju lite att rulla ner det där gänget då med på i pansar, eller stridsfordon och såna här grejer och stridsvagnar och så vidare. Det gjorde det kostar några spänn alltså. Och en sån där kan man inte riskera att man börjar med en sån här operation, då får man fan sig till att fullfölja den. Alltså. Och rent kostnadsmässigt så går det inte att bara bryta. Och det säger, enda sättet då att lösa det, den problematiken, det är ju det här att om Conny och jag var generaler och så börjar de bullra borta i USA och ställa upp tv-tält och grejer och förbereda för invasion. Visst är det inte så mycket överraskning i det, men vi skulle ju resonera så här då, typ Conny, vad fan ska vi göra? Ska vi ställa ut dem nu ikväll på trappan? Eller väntar vi till imorgon, va? Det är väl det. Ja, men ungefär. Och så när de kommer med sina jävla stridsvagnar då så säger vi så här, ja, men varsågod, här har ni honom och hans två söner, vänligen lämna platsen alltså, i samma riktning ni kom ifrån. Så går det ju till, givetvis. Men den risken kan man ju inte ta från amerikansk sida. Det finns ju inte en möjlighet. Nej, det måste bli krig mot terrorismen. Det måste till offentlig konsumtion. Enda sättet att undvika den trista tillställningen att folk lämnar ut Saddam Hussein och hans söner, det är alltså att ha Saddam Hussein och hans söner under kontroll själv. Och sen när rättegången kommer så är den lustigt nog bakom stängda dörrar och ingen får höra vad Saddam Hussein har att säga överhuvudtaget. Och sen dör han. Och sen dör han. Jaha. Mm. Ja, ja. Familjen Bush kopplingar till Sverige. Som sagt, det går bak till 45 och det går dessutom tillbaka mycket längre än så. Men om vi säger så här, som start för kalla kriget betraktade åt den moderna tillvarons kuliss då, så kan vi säga att det är liksom en startpunkt. Josef Stalin visste redan 42 att det kalla kriget skulle komma.
Han visste att det skulle bli en hysterisk opinionsbildningskampanj om kärnvapnet. Och alldeles oavsett hur farligt det här är eller inte är, så är det ju liksom medierna som har gjort det till vad det är idag. Utan det hade det inte varit någonting. Helt enkelt. Och det här med till exempel Ukraina, Tjernobyl. Om man tittar på vad finns i den här sarkofagen. Ja, vi vet ju i alla fall att efter Tjernobylhändelsen då, 86, så bytte man leverantör av kärnbränsle och då började då en annan firma leverera sig. Den är belägen på Bränslegatan 1 i Västerås. Liksom. Ja, ABB alltså. Ja. Och så kan man ju säga så vi träffade då förra lördagen, är det 2 veckor sedan, så träffade vi en före detta försäljningschef för Siemens ABB då. Och han har sålt massa grejer, alltså reaktorutrustning och sånt till Iran då. Så han är rätt väl insatt i vad det här handlar om. Så jag frågade mig, han trodde fanns i den här sarkofagen då. Så man, först så göt man ju in den då på, som man skulle gjort med Estonia. Och så, det var väl därifrån, den idén kom från början. Vi skulle ju gjuta in Estonia i betong då först. Men där gjorde man det i alla fall, göt in den här. Och det hjälpte ju allt, det var ingen farlig radioaktivitet alls. Va? Så sen så byggde man någon slags jävla kyrka då, eller vad man kallar det för då. Då. Ja, ovanpå det här och sen inne i den där kyrkan då håller man på med någon verksamhet som är så viktig så att det var en av de första grejerna som ryssarna ville lägga rabarber på. Då får man ju lätt intrycket av att det är någonting som kan vara farligt för andra då till exempel. Och ja, jag frågar då, tror du det är centrifuger, sa jag då. Så här. Ja, alltså, nej, det vet jag inte, men det skulle det kunna vara det. Så här, så. Det skulle det kunna vara liksom. Och ja, är det du som har sålt dem då? Så, nej, det är inte jag som har sålt dem. Så där. Jag har sålt andra grejer som snurrar till Ukraina, men inte dem. De har inte sålt dem. Så där. Och det, så där håller det ju på liksom. Och nu säger man då på, om det var SVT eller vilken dag det var, det här med jodet då. Helt plötsligt är det som hände i Ukraina då inte alls farligt längre. Det, liksom, det tog slut med radioaktiviteten på något konstigt vis. Bara så. Utan anledning på något konstigt, märkligt sätt. Ja, ja. Mohammed bin Salman och Ritz Carlton i Riyadh. Ja, MBS där, han låste ju in släkt och vänner och allihopa som hade idéer om den djupa statens fromma alltså. Låste han in där till de blir mer samarbetsvilliga och vår fina Al-Saed, tror han heter. Och han heter han som sägs äger. Han är i alla fall primgubben. Alltså. Ja, han är ju nians marionett på det viset. Det är liksom inget annat. Han, är, ja. Han fick sitta i 430 dagar innan han kom på bättre humör. Eller tankar. Helt enkelt. Och ja, det finns ett företag som heter Saudi Ericsson i det här. Så det har aldrig funnits en telefonjävel i Saudiarabien som inte har varit märkt och avlyssnad av samma firma. Oh, nej, det är sant. De visste alltså ingenting om det här 9/11. Nähä. Men då är det den här säkerhetschefen då för Saudiarabien och sedermera ambassadören i Washington. Bandar bin Sultan. Han gjorde för övrigt den här BAE-fonden då, eller Al-Yamama-fonden med Margaret Thatcher. Mm. Det var ju konstigt. Oil for arms. Det verkar som det sitter ihop på något vis. Och han den där, han kallas ju till och med för Bandar Bush. Så mycket skit har de ihop. Men det kanske inte betyder något, jag vet inte. En sak man kan tänka på också lite grann kanske då när det gäller Saudiarabien till exempel. Då, det är att LM Ericsson har alltså funnits längre än Saudiarabien som land. Så är det. Det tänker man inte på. Nej, men så är det. Jaha, skuldmättnaden som sagt. Tog sin början i USAs lånemarknad. Det började inte bli skuldmättat där. Utan man har ju så att säga vetat det här sedan 31. Och sen har man knölat på olika sorts kulisser för att dölja det här hela tiden. Men nu är det ju så illa ställt så det går inte. Det går inte att trycka ner räntorna längre. Det visste man att man hade ju det till sist i alla fall. När det börjar betrycka ner räntorna så mycket som har varit under de sista 20 åren, då vet man ju att nu är det liksom slut. De kan inte börja sätta minusräntor. Alltså det går ju att lösa det här systemets problem ganska enkelt. Det är bara att ge de minst kreditvärda de största lånen. Så kommer det här lösa sig själv. Men det är kanske inte alla som tycker det är så bra.
Det lär nog inte hända imorgon. Nej, det lär inte göra det. Och det började alltså med subprime-lånen. Då gav man ut alltså massor med lån till folk som inte alls hade någon kreditvärdighet, som inte kunde betala någonting. Det spelar ingen roll alltså. Man måste hålla igång likviditeten, annars rasar det stora systemet. Och så kan man inte ha det. Och då kommer alla fatta vad det här är för någonting. Jaha. Och Bear Stearns tog över JP Morgan Chase med hjälp av amerikanska staten på grund av akuta likviditetsproblem. Det verkar som pengarna fattas någonstans. Vart tar pengarna vägen någonstans? Det är samma gamla vanliga banker som tjänar historiskt mycket till historiskt låga räntenivåer, vilket beskriver omfattningen på skuldsättningen. Det är det som skapas av tillväxtkravet. Det måste hela tiden bli mer skulder för att försörja räntekostnaden. Jaha, Lehman Brothers konkurs får ingen bailout. Då gör man en bad bank av det istället. De värsta skitkrediterna som kommer smälla först stoppar man över i den här. Och de får ingen bailout alltså. Och ja, som sagt, då gör man en bad bank och det får de amerikanska skattebetalarna stå för helt enkelt. SCB först med att höja de roliga bolåneräntorna till 7%. Ja. Ja, regeringen presenterar en bankstöd. Ett bankstöd på 1,5 biljon svenska kronor i kreditgarantier till de svenska storbankerna. Och den svenska regeringen meddelar att man satsar 28 miljarder svenska kronor på att rädda bilindustrin i Västsverige. Det blev en succé med det företaget alltså. Vad tog pengarna vägen då? Ja, det kan man fråga sig. Dessutom kommer då, som i alla sådana här sammanhang, och det hände redan i anslutning till den största första stora krisen i Europa, den enda gången som systemet har blivit skuldmättat. För då kom det nämligen en rätt så rejäl pandemi också. Då kom digerdöden i hack i häl på den. Och då blev någon jävligt rik som en konsekvens av det där. Han är värsta turen med att köpa såna här gårdar som hade drabbats av pesten. Han blev Sveriges genom tiderna rikaste människa, Bo Jonsson Grip. Det var rena tillgrippet, liksom. Jaha, här har vi Barack Hussein Obama då. 44:e presidenten. Född på Honolulu kanske? Ja, eventuellt. Mamma Ann Dunham. Hon arbetar för USAID i Indonesien och hjälpte till att identifiera 5000 nyckelmedlemmar i indonesiska kommunistpartiet. Den där kulissen är inte så mycket att hänga i julgran längre. Den kan vi lika då lägga ner då, så den inte ställer till massa problem. Indonesien är för övrigt det mest folkrika muslimska landet i världen. Ja. Styrpappa Lolo Sotero överste de indonesiska väpnade styrkorna och arbetar för den CIA-installerade diktatorn general Corrupto Suharto. Ja, han kan man faktiskt googla. Ja, det finns en wiki om han. Han var inte helt okorrumperad, det var han. Nej. Arbetade senare med regeringsrelation med Union Oil, fick Nobels fredspris 2009 för säkerhets skull. Och det här fick han alltså i november, efter han hade blivit vald då precis. Men han var ju inte insvuren än alltså. Han hade inte gjort någonting eller så. Det var inte så. Ja, besöket i Stora synagogan i Stockholm 2013, alla minns. Alla hade kippat utom en. Han hade lockigt hår i alla fall. Och hette Wallenberg. Hillary Clinton, en favorit för alla här, naturligtvis. 67:e utrikesministern satt i senaten 1-9. USAs första dam 93-2001. Clinton Foundation i Sverige och Carl Bildt till exempel. Postkodlotteriet. Och nu ska vi komma tillbaka till det där IRS-grejen alltså. Det där är ju speciellt. Ryssarna inför sanktioner på en massa individer. Amerikanska individer. Nancy Pelosi, Joe Biden och lalala liksom. Okej? Okay. Och sen har de gjort om skattemyndigheten? Det var ju efter, först när de hade gjort om den där med Louis Lerner-grejen, det var ju först då som de började göra någonting på jobbet. Just det, så var det. Och då kan man tänka lite grann så här då, att om Vladimir Putin och Kreml fryser tillgångarna för en massa amerikaner i Ryssland, då måste ju, det är ju tjänstefel att inte reagera på det som amerikansk skattemyndighet. Men det första man gör det är naturligtvis, speciellt om man redan har gått igenom då Hillary Clintons deklarationer. Då måste man ju tänka så här, men då? Hon redovisade inga tillgångar i Ryssland. Det måste man göra, om inte annat, inte bara för att lura skattemyndigheten, utan det finns ju sådana här
Fara heter den. Foreign Agent Request Act. Då. Man får liksom inte vara företrädare för andra länders regeringar. Så där. Och det får man framförallt inte vara om man är utrikesminister. Det kan man vara helt säker på. Då ska man helst företräda det egna landet. Inte som bröderna Dallas. Och så där. Det är ingen bra grej. Alltså. Det finns lagar mot sånt. Och det verkar precis som de har tagit fasta på det där. Det verkar liksom komma surt efter lite grann. Och vad är taskigt av Putin att tala om att de här, de har tillgångar i Ryssland. Vi tror inte de har redovisat dem, tror ni det? Lite elakt. Men å andra sidan, så, Schweiz hämnades. Ja. Jo då, faktiskt. Schweizisk banksekretär. Ja, de hjälpte faktiskt. De hämnades på Putin så. Ja, de avslöjade att vi har massa ryska oligarkpengar här som inte du kan ta om. Nej, ja. Mina kompisar, det är mina pengar, jag är världens rikaste. Eller? Så tyckte Vladimir Putin. Se det, ja. Ja, men så lite, ja. Ja. Bill Clinton, han snackade lite där en timme eller så där. Då fick han $750,000 för ett tal då. Arabiska våren 2011, då började man rulla upp den där och så samlar man ihop alla dårarna. Och de här finansierades då via till exempel det här konsulatet i Benghazi. Och där har vi Hillary Clintons mailserver då. Och där har hela gänget då mailserver på utsidan av statsverkets då. Så de behöver liksom inte redovisa. Då finns det ingen sån här möjlighet att Freedom of Information Act kommer in där. Och man kan kräva ut dem där, för de finns ju ingenstans. Sådär. Och det här var det som Trey Gowdy höll på med i de här senatsförhören med Hillary Clinton. Och sen försvann han bara. Undrar man håller på med den här Durham. Nej, jag vet inte. Vem vet. För Durham utreder ju det här, sägs det. Vi kan ju säga som så i alla fall. Om det är på det sättet så lär vi nog fan få reda på det. Det kan man väl säga, eller hur? Det verkar lite åt det hållet alltså. Ja, absolut. Jag tror det. Jaha, attacken mot USAs konsulat Benghazi som berodde på en videofilm. Det var ju lite speciellt så där kanske. Det visade sig att det var ju ingen videofilm som åstadkom det där. Så det blev lite fel helt enkelt. Och det var ju både Barack Obama och Hillary Clinton som hävdade att det var så. Det verkar ju mest bli kåken för dem där nu. Helt enkelt. Jaha. Hillarys mailserver som sagt, det var ju det där. Och det var väl, dessutom var det väl så att det var inte bara Hunter Bidens dator, det var väl han den andra också. Och det finns fler datorer på driften han. Ja, just det. Ja. Han där också, Anthony Wiener va? Wiener. Han var ihop med hon Uma Abedin. Hon hade, ja. Men han hade ju 70 000 mejl om det här. Ja, det var sin dator. Där. Löjligt många. Ja, undrar om det kan bli en. Varför har jag inte hört något om det, tror du? Kanske bida sin tid. Du menar inte göra som Kennedy? Ja, men så. Eller så. Han kanske inte tänkte. Han kanske kollade vad Kennedy gjorde och tänkte, vi håller käften och så gör vi det bara. Ja, precis. Vi gör det på ett annat sätt. Mm. Som sagt, utfrågningen i senaten med Trey Gowdy är värd att titta på i de sammanhangen. Och kampanjen 2016, förlusten mot Trump, den kan man ju säga, eller ta det för vad den är. Men det måste gå så här. Joe Biden måste bli president. Det måste exponeras vara resident. Ja. Han måste bli resident och det måste exponeras så att människor förstår det här. Det är liksom här i förändringen ligger. Det är att vi utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är liksom hela prylen. Ja, skuldmättnad och flyktingströmmar, det är ju svensk då. Och här har vi det här gänget då. Fantastisk. Edward Snowden. Amerikansk visselblåsare eller vad man ska kalla honom för. Han är alltså utskickad av NSA, men det går ju liksom inte att Admiral Rogers kliver ut och börjar skvallra om vad de håller på med. Då blir det kåken direkt, så det går inte. Det måste ske på något annat sätt. Och Ryssland var ju så schyssta så de tog emot den här och haft han sedan dess då. Ja, men det var inte alls planerat. Det var bara förväntat. Det är som för vem som helst. Liksom. Skvallrar honom bra för att bo här på livstid. Ja. För detta CIA-anställd kan man inte säga, men han var konsult i alla fall och läckte 2013 sekretessbelagda dokument. Det handlar alltså om det här med Swedish King och Cyberwar. Det handlar om det här Yakuza och så vidare. Och det handlar naturligtvis om avlyssning. Påvisade existensen av storskaliga och topphemliga övervakningsprojekt. Beskriver detaljerad massövervakning som bedrivs av NSA och Five Eyes-länderna i samband med telekomföretag och europeiska regeringar. Och här i Europa är det ju inte sådär mördande konkurrens på monopolet direkt alltså. Och inte någon annanstans heller för övrigt. Donald Trump.
Ja, USAs 45:e president. Vi är ju framme i nutid. Nu älskar de media att han ställde upp i valet. Och som sagt, gick till val på att ge makten tillbaka till folket. Slog Hillary Clinton i presidentvalet 2016. Falskt påstående om rysk inblandning. FISA-specialen är domstolen som alltså godkänner att man ska göra den här en efterfrågad avlyssning. Då. Men samtidigt så är det, har de ju fuskat så det räcker och blir över. Och det är det här som det hela tiden har handlat om, att exponera det här, för så här har det alltid varit. Och här har vi inte ens någon struktur för de här sakerna, här bara händer allting ändå liksom. För ingen bryr sig. Och det är klart att när han, Robert O'Brien, här nationella säkerhetsrådgivaren, så säger så här, det här handlar om det svenska rättssystemet. Det är alltså inte särskilt lyckat då att Fiskeögat och Nyberg på Telia då kan muta Gulnara Karimova med en 4-5 miljarder sådär. Och hon får stålarna, Telia får koncessionerna, alltså rätten att bedriva telekomverksamhet där, alltså styrande då. Ja. Och sen går det inte att fälla de här jävla lökarna. Karimova fälls inte här och inte Nyberg heller, för hon var presidentdotter och jobbade inte på telekomföretag. Men om man håller på så där på hela jorden, då är det klart att hela jorden börjar tröttna. Givetvis, så kan de inte ha det. Och när man dessutom har den situationen som vi har här i Sverige, att när Sverige var en stormakt, då tog vi med de här jävla juridiska systemen och administrationen till och förde den in i hela Europa. Och dessutom så råkar världens första centralbank komma någonstans ifrån. Ja, exakt. Så, och polackerna säger då att alltså, där kommer den svenska syndafloden. Nu sägs det ju av delar av publiken att det är kanske så att polackerna är latare än vad svenskar är i skallen. Men det låter jag vara osagt, det tror jag inte på. Alltså. Men ändå, alltså, de säger i alla fall den svenska syndafloden av en anledning, det är jag säker på. General Michael Flynn, det gör de nog. Var, som sagt, han vet var liken finns begravda, de måste ha han liksom. Och det gick så där alltså. Riksrätt 2 gånger. Skrev bland annat exekutivorder om utländsk valpåverkan som fortfarande gäller. Alltså det är sånt som träder i kraft och som Joe Biden inte har tagit bort av någon anledning. Vad kan det vara för anledning? Ja, nu är det ju framme så här. Pentagon säger så här, nej, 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 säger han. När Joe Biden gör ett uttalande i militära sammanhang, då säger Pentagon, nej, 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 nej. Ja, och nu säger Vita huset, ja. När Joe Biden säger någonting i militära sammanhang, då säger Vita huset, nej. Inte det heller. Nu börjar man ana så här. Kanske inte Joe Biden bestämmer över militären. Det kanske var så. Eller kanske är så. Men det lär vi få se inom några dagar. Så det lär visa sig. Inrättandet av Space Force. Byggde ut Guantanamo. Det pågår fortfarande utbyggnad av någon jävla anledning. Och så är han elakt på Twitter. Det var han inte alls. Det är för han är avstängd. Ja. Precis. Och här har vi då Victoria Nuland. Ja, fantastisk människa faktiskt. Och ganska trist resumé så att säga det här. Stabschef för biträdande utrikesministern 93-600 stycken bara sådär. Men expert på Sovjetunionen förstås. Naturligtvis kommunismen. Och ja, rådgivare till Cheney, det är sådär. Stort inflytande i Irakkriget, givetvis. Så man kan se mönstret. NATO-ambassadör 2005-2008, Bush-administrationen. Mobiliserade stöd för USAs ockupation av Afghanistan. Det är som samma, det är alltid precis där nog. Särskilt sändebud och konfessionella försvarsmakter i Europa. Biträdande statssekreterare för europeiska och iranska frågor. Skötte diplomatin med EU, NATO och Eurasien. Ledde för USAs räkning ansträngningarna i den ukrainska Majdan-revolutionen. Upprättade lånegarantier till Ukraina 2014. Och det här snacket med fuck EU när de sitter och snackar med Geoffrey Pyatt som är ambassadör i Ukraina då, det är hon alltså. Det här, hon är gift med en gubbe som heter Robert Kagan och han är på någonting som heter Brookings Institut och han är kompis med Carl Bildt och sen är det som samma gamla vanliga som så kommer vi att hoppas då att Anders Åslund åker i någon djup fängelsehåla också här snart alltså. Han är nästa stjärna sådär och han är kompis med Kolomojski då, han är nazistjuden ja, och det där har ju de så här så kallas för judar, de har ju vissa problem med den här liran då som har både kippa och hakors på sig och då krävde du det är fan inte lätt att hantera. Ja, då var det så här, i början där, på 14, precis innan där. Och Kolomojski, han finansierar ju de här, vad heter det, ASO-bataljoner, skit i han alltså. Ja, och ja, då var det då
World Jewish Congress. De skulle utesluta Kolomojski ur... Fick inte vara jude skulle inte längre. Vara jude längre då, liksom så här. Ja. Då började man ha en andra ha en oråd. Så ska vi nog inte ta upp det här, liksom. Att man så där lättvändigt kan bli jude eller sluta vara jude. Det verkar lite dumt, så här. Vi skiter i det, liksom. Ja, han får hålla sen dess, då, så här. Men då kan man ju säga så här, att han Zelensky, det får man ju säga också. Han med Azov-bataljoner. Ja, ja, fan. Han är också, kallas också för jude. Så det är lite komiskt sådär. Det går lite sek med de här kulisserna, helt enkelt. Ja. Som sagt, läckta telefonsamtalen från 2014 säger det rätt mycket då. Ukraina då, som vi är inne på redan då. Transitland med naturresurser, Tjernobyl och svenska intressen, det är ju vad det är här nu. Det är liksom lite, som sagt, vad är kärnkraften? Vad är atomvapnet? Vilka effekter och vilka risker? Vet vi det egentligen? Men seriöst, alltså det första handelsfartyget som var kärnkraftdrivet, det var Savannah på 50-talet. Ubåtar har funnits i evigheter. Och de släpper inte runt något jävla Forsmark 3 eller vad det är bakom sig. Det gör de inte. Nej. Och det verkar inte som besättningsmännen får extra armar eller någonting, liksom. Så man kan, ja, det är märkligt. Nej, det skulle ju påverka ekonomin och oljeindustrin, och speciellt om dollarn är upphängd på Petrobas. Men tänk om det stora problemet med elektricitet är att begränsa det, skapa brist för folk på det. Mm. För utan brist är det inte lätt att tjäna pengar. Skulle det kunna vara tvärtom, i vanlig ordning, höll jag på att säga. Ja, som sagt, det är vad det är. Den konstitutionella grunden till Ukraina är ju det, som vi sagt, och det är Ban Ki-moons uttalande av vad som hänt sedan 91, när det här blir då så att säga en egen... Vad man nu ska kalla det för, men det kan man inte kalla det för. Det finns ingen geografisk grund i konstitutionen. Det är egentligen Ryssland fortfarande. Det här, alltså i forna Sovjetunionen och det som är arvtagare i forna Sovjetunionen, det är Ryssland. Så det blir liksom egentligen inte det Ryssland går in i Ryssland. Så det är alltså i någon strikt rättslig mening. Och det blev ju Carl Bildt helt tokig när Putin anförde. Han tyckte det var värdelöst, helt enkelt. Och vi förstår inte varför, för han är särskilt utsett hederssändebud för demokrati och ekonomiutveckling i Ukraina, precis som Jan Eliasson och Göran Persson. Man skulle kunna säga att de har ju verkligen gjort det här bra sedan 2014, det måste man hålla med om. Det finns väl ingen som säger något annat. Man får nästan intrycket av att det här gjorde någon med flit för att visa vad det är för några jävla lirare. Konsekvensen är uppenbar. Det är ju ingen som kan säga, fan vad bra när jag jobbat, gubbar. Succé, helt enkelt. Det är inbördeskrig i landet, liksom. Ja. Ja, nu är vi från... Ja. FNs generalsekreterare Ban Ki-moon säger att Ukraina har inte registrerat sina gränser sedan 25-12-91, och FN har inte registrerat gränserna till Ukraina som en suverän stat. Det är därför vi kan anta att Ryssland inte begår kränkningar och rättigheter i Ukraina. Det är FNs förra generalsekreterare, alltså. Alltså, stämmer det? Så existerar alltså inte Ukraina som ett eget land i juridisk mening, internationell juridisk mening. Så, ja. Ja, det är som det. Det är som det. Ja. Biden, Pelosi och Kerry har sina ättelägar i Ukraina inblandade i de här energiaffärerna, förstås. Och det är allt ifrån Rosatom och förvärvet av Uranium One-affären där, alltså. Och sen har vi då Hunter Biden och hans kompisar. Och de har inte registrerat sig heller för det här då. Att vara Foreign Agent Request Act. Alltså det krävs att man får inte hålla på så där och köra statsangelägenheter privat på sidan. Liksom. Det måste man tala om. Av någon konstig anledning. Det är jättekonstigt. Det är bara Sverige har vi inte så. Det är konstigt. Jag vet inte varför man satt till den dumma bestämmelsen. Hade aldrig kunnat fungera. Och de har dessutom, Ukraina har dessutom föreslagit Carl Bildt som premiärminister en gång i tiden. Och vi var väl rätt inne på att det där blev nog inte Carl Bildt så glad över att någon hittade på det där. Nej, men de som föreslog det tyckte nog fan det var skoj. Det tror vi faktiskt. Ja, det blir lite fingerpekning där, och så Majdan-revolutionen ovanpå det då. Ja. Och som sagt, kära ni, det här sa vi för länge sedan. Och tyckte att Ericsson Globe är en jävla pestartikel för den mänskliga tillvaron och människorna på planeten. Och Stockholm Globe Arena. Och här har vi Recep Tayyip Erdogan, där har vi Donald Trump, där har vi Vladimir Putin, där har vi Xi Jinping. Och de har sina förstoringsglas. Och det är alltså solen i planetens största solsystemsmodell. Ja, precis. Ericsson Globe. Och med det, kära vänner, så har väl vi gjort vårt för den här turnén, och vi tackar för oss.
Tack.